Där. Hur länge tror ni att det är bra att vänta? Alltså. Hur går det där, Vincent? Ja, då är vi kanske igång. Då är klockan slagen. Jag har inte på att komma in, men det är bra. Det är lugnt. Välkommen till den här informationsföreläsningen om Fys Lacan. Jag heter Vincent och kommer från Örebro psykoanalytiska seminarium. Det här är den första av tre föreläsningar. Och dagens föreläsning sker i samarbete med Psykologförbundets studentförening på Örebro universitet. Innan vi släpper på Peter ska vi höra några ord från dem. Så Klara, om du vill köra. Ja, tack. Mitt namn är Klara då och jag pluggar vid Örebro universitet. Och jag sitter också med i Psykologförbundets studentförening här vid Örebro. Och jag ville bara slå ett slag för oss. Jag vet att vi är många här och att det kanske är många också som inte är studenter. Men vi vill bara säga att det är jätteroligt att så många är intresserade av det här evenemanget. Och vi i vår studentförening då jobbar med att arrangera lite olika evenemang som det här. Olika föreläsningar och sånt, främst för studenter då. Så jag ville bara slå ett slag för det. Jag skickar en länk här i chatten där ni kan få läsa vidare lite mer om just studentengagemanget i förbundet och vad vi gör och hur man kan bli medlem om man vill stötta det vi gör och stötta professionen och så. Ja, det var det jag ville säga. Grymt. Vi kommer göra så att vi har tagit frågor i slutet, så om ni har några får ni skriva dem i chatten. Så då ska jag släppa på Peter. Peter Jansson är psykoanalytiker och filosof och författare. Han har under många år arbetat och undervisat och skrivit om Lacans arbete, både teoretisk och klinisk mening. Vi är väldigt tacksamma för att du är här idag. Välkommen. Tack. Ja, då sätter vi igång där. Vi säger där, Vincent, att det är med stor glädje att ta med an det här uppdraget som jag har fått äran att försöka uppfylla här. Och vi ska ju då här under detta föreläsningstillfälle idag och de två kommande så ska jag försöka ge en grundläggande introduktion till den franske psykiatriken och psykoanalytiken Jacques Lacan och hans psykoanalytiska teoribildning. Och jag vill säga där att jag är, som Vincent sa, där då, psykoanalytiker. Jag är verksam i Göteborg som psykoanalytiker och psykoterapeut. Jag befinner mig faktiskt nu här i min mottagning, där jag talar. Och utöver det så är jag då handledare i mängder av olika sammanhang. Det blir på det viset när man har jobbat länge som jag har gjort här. Jag har jobbat kliniskt över 25 år faktiskt. Och utöver det så håller jag på att skriva i olika sammanhang här, i tidskrifter, böcker och så. Inom fältet psykoanalys med skärningspunkt mot kultur, konst, litteratur, film, det är mitt område. Det är bakgrunden till att jag är här idag, så att säga. Så att nu när vi då ska tala om Lacan så skulle jag vilja säga så här redan från början att de här föreläsningarna, de är introducerande. Men det skadar inte
om ni har en viss förtrogenhet med den psykoanalytiska begreppsapparaten, vissa termer, vissa begrepp, tankegångar, så att säga, det kommer underlätta. Men jag ska ändå försöka hålla mig på en introducerande nivå. Vi ska tala om Lacans metapsykologi. Vad man då definierar som de tre ordningarna. Den imaginära, symboliska och den reala ordningen. Därefter nästa gång så ska vi tala om bristen och begärets struktur och dynamik. Jag tror att det kan bli ett visst överlapp. Vi kanske inte hinner tala igenom alla tre ordningar idag. Men det blir en bra övergång ändå, för den reala ordningen står i förbindelse med bristens och begärets struktur och dynamik som vi då ska tala om. Och som utgör navet, kan man säga, i Lacans tankevärld. Och avslutningsvis då, tredje tillfället, då ska vi träda in i psykopatologins och symptomets fält. Och som då Lacan omtalar i termer av existentiella strukturer. Man kan tala om det i termer av personliga strukturer. Neurosens, perversionens, psykosens och sublimeringsstruktur. Det ska vi då tala om sista tillfället. Och ja, som Vincent också sa, vi avslutar med frågor. Jag har, det är ju så att det finns ju olika föreställningar om psykoanalytiker. De är dessvärre väldigt negativa, kan man säga, när de föreläser, att de är nästan somnar, de är väldigt passiva, trötta när de talar. Jag är ingen sådan analytiker, det kommer gå undan. Jag har mycket att säga, det kommer vara en viss intensitet. Så tveka inte där då i chattfunktionen att skriva ner de frågor ni har och så, va. Jag vet också av erfarenhet att det är lättare att föreläsa än att lyssna. Man blir tröttare av att lyssna faktiskt än att föreläsa. Det är en aktiv handling. Det vet alla som har gått på museer att det får sig på det sättet. Bra, då sätter vi igång här. För att då säga någonting om Lacan som vi måste göra här. Vi måste placera in honom i ett historiskt, det är historiskt sammanhang. I en kontext där. Så kan man säga nu att Lacan 2021 framstår som en av de mest betydelsefulla nyskaparna. Som kommit med ett väsentligt bidrag i både teoretisk och klinisk mening inom psykoanalysen. Man har även haft ett omfattande inflytande på andra kulturella och humanvetenskapliga fält som film, konst, litteratur, feministisk teori, som få andra psykoanalytiker har haft. Och ni kommer förstå varför så småningom. Det kan man säga att det är någonting som är djupt specifikt för Lacan, så att säga. Och i Frankrike så betraktas han som en av de stora intellektuella, man säger som en grand intellektuell, säger man i Frankrike. Han definieras som strukturalist, brukar han oftast göra. Det är i en mening en sann benämning, men den är också lite problematisk. Han brukar då placeras i samma kontext som socialantropologen Claude Lévi-Strauss, idéhistorikern Michel Foucault och litteraturvetaren Roland Barthes. Så att i en mening så är Lacan strukturalist. I betydelsen att han ifrågasätter modernismens föreställning om en autonom, säker jag-identitet, alltså ett genomskinligt medvetande, helt fristående, renat då från begärets lagar och historieskrivning. Lacan är strukturalist i och med att han talar om ett subjekt som i positionellt och strukturellt avseende är avhängigt underordnad en språklig, social, kulturell ordning. Och det är i den betydelsen man kan säga att Lacan övergripande har revolutionerat psykoanalysen genom att han har integrerat den med då någon form av modern strukturalistisk språkvetenskap. Det är därför den här berömda sentensen som finns med i ingressen också till dagens föreläsning. Det omedvetna är strukturerat som ett språk som har blivit en sån där slogan som har missuppfattats på många olika sätt och som jag ska försöka säga någonting om. Så i den meningen så förbinder sig Lacan till en strukturalistisk semiotisk teoribildning. Han visar att subjektet är genomsyrat av språkliga symboliska strukturer som söndrar vår upplevelse av att vara en enhet i grund och botten. Det är, som Lacan säger, det är svårt att tala om en hel människa. Människan är halv i en mening, va? Hon är kluven, hon är splittrad. Men det innebär inte att Lacan har en postmodern syn på verklighet. För det har han verkligen inte alls. Det vill säga att verkligheten då är renodlad social och symbolisk, som en social symbolisk konstruktion. Lacan är definitivt ingen socialkonstruktivist. Han var mycket, mycket avogt inställd till det begreppet.
och i enlighet med en rent poststrukturalistisk perspektiv där man rensar bort den historiskt existerande människan i termer av det man brukar kalla subjektets död, så vill Lacan fortfarande tala om subjektet. Lacan vill ge utrymme åt vår unika subjektivitet, men det är inte modernismens subjekt, utan det är ett smutsigt, kluvet subjekt som Lacan talar om. Det vill säga, för Lacan så är den här totala relativismen som då vill förkasta någon form av sanning som ett metafysiskt luftslott, är för Lacan, eller en lacaniansk förståelse, det är ingenting annat än att försöka skylla över i någon form av helhets- och enhetsanspråk över ett historiskt och kulturellt krav. Lacan för alltid fram sprickan, förlusten, bristen, såret, avgrunden. Och det är de man måste igenkänna och erkänna. Och därför menar han på att tala om någon form av poststrukturalistiskt perspektiv där det inte finns ett subjekt, det är omöjligt. Det vill säga, man kan inte övervinna det omöjliga och det outsägliga, skulle Lacan säga. Utan Lacan verkar i skarven, skulle man kunna säga, mellan strukturen och subjektet. Han återupprättar det moderna subjektet, men som orent splittrat. Och det är därför Lacan då sammantaget kan tala om det omedvetnas subjekt. Det är alltid det Lacan talar om. Och jag vill säga det omedelbart så att det är klart, Lacan tror på subjektet, men det är ett omedvetet subjekt som vi kommer tala om här idag. I vilken mening har då Lacan bidragit till psykoanalysens utveckling? Vem var Lacan? Ja, Lacan föddes 1901. Han dog 1981. Så att i förhållande till Freud så förstår man genast att han befinner sig i en annan generation och är i den meningen en mer modern tänkare. Han växte upp i en katolsk, konformistisk troende familj. Och han tog våldsamt avstånd från familjens värld och de kristna värden i vilka han fostrats i. Och man kan tala det om någon form av intellektuell brytning. Och i den mening så kan man säga att Lacan var väldigt, väldigt tidigt framgångsrik i skolan. Han var alltid nummer ett, kan man läsa om i biografier. Han skrämde sina lärare. Han läste tidigt filosofi. Och han visade en anmärkningsvärd intelligens mycket, mycket tidigt. Han skaffade sig en traditionell läkarutbildning. Han specialiserade sig mot psykiatri efter ämnet neurologi. Han fick också ett diplom i ämnet rättsmedicin. Som kliniker så var Lacan, och som läkare då innan han blev psykoanalytiker, så är det väl omvittnat att han var redan från början ypperlig. Och redan i början av sin karriär så uppvisade han, vittnade om en enorm klinisk sensitivitet, lyhördhet. Och om man tittar på karikatyrer av Lacan så har han hade väldigt stora öron. Och de där öronen gjorde man väldigt stora just för att understryka hans, liksom, han hade ett öra, han kunde lyssna, han hade en enorm lyhördhet, kan man säga. Och det finns faktiskt bandinspelningar där han talar med schizofrena på L'Hôpital Sainte-Anne i Paris, där han har ett väldigt speciellt sätt att tala på och en enorm förmåga till att lyssna på något sätt. Jag vill verkligen understryka det att Lacan är en kliniker. Han är inte, som många uppfattar, bara blott en filosof. Han var en psykoanalytiker, en kliniker. Lacan lade fram en medicinsk doktorsavhandling då innan han blev skolad i psykoanalysen 1932 med titeln De la psychose paranoïaque dans ses rapports avec la personnalité, alltså om den paranoida psykosen i dess förhållande till personligheten. Men efter den så lämnade han psykiatrin i en mening för psykoanalysen. Han skickade faktiskt sin avhandling till Freud och fick i januari 1933 kortfattat svar från Wien där det står tack för försändelsen av er avhandling. Och det är väl uppenbart då att Freud aldrig öppnade det här manuskriptet som den här okände franske unge mannen säkert hade tillägnat honom med glöd. Och jag kan tänka mig att det var en viss besvikelse för Lacan. Men detta visar också på en skillnad mellan Lacan och Freud i det här avseendet som jag tycker är mycket, mycket viktigt att föra fram. Allt för sällan sker detta.
Och det är att Lacan var psykiatriker. Och i en mening så upprätthöll han en förbindelse till vansinnets fält, till psykiatrin, hela sitt liv. Han hade en förbindelse till psykiatrin på ett helt annat sätt än Freud. Freud, som ni vet, han planerade att forska som neurolog, men öppnade då en praktik där han företrädesvis mötte då neurotiska patienter. Så att deras väg in i psykoanalysen har sett helt olika ut. Freud själv har varit väldigt tydlig med att han träffade inte psykiatriska patienter, psykotiker, paranoida, och han hade också väldigt svårt för detta, vilket han har medgivit många olika sammanhang. Det var inte sant för Lacan. Lacan träffade mängder med patienter som hade en psykotisk problematik. Och det här visar också på att de hade olika ingångar i psykoanalysen. Lacan kunde skapa så att säga en teoribildning kring psykosen som Freud inte kunde göra på det viset. Medan Freud hade en annan förbindelse med neurosen än vad Lacan har. Det är väldigt, väldigt tydligt. Och jag tycker att det är värt att påtala detta. Lacans analysdebut, alltså den punkten när han började gå i analys själv, skedde juni 1932 hos ett tungt namn i psykoanalytiska kretsar, Rudolf Löwenstein. Och han hade en ledande ställning då i den dåvarande psykoanalytiska franska föreningen. Han var förmodligen deras tyngste analytiker. Han var utbildad av Hans Sach, som man tror också var analyserad av Freud. Så ni ser här att det finns så att säga en släktträd, skulle man kunna säga. Den här analysen, vet man, blev en stor besvikelse för båda parter, faktiskt, kan man säga. Löwenstein blev aldrig Lacans lärare, som exempelvis Freud blev för sina. Den här kuren blev väldigt stormig. Lacan är ingen vanlig analysand, det kan man säga. Han hade någon form av kreativ genialitet och hade närmat sig också Freuds lära utanför den etablerade psykoanalysens vägar. Och det är också så att Lacan var till sin karaktär rebellisk. Va? Han hade svårt att underkasta sig regler, tvång. Och Löwenstein tyckte att det var omöjligt att analysera Lacan, det har han sagt vid ett tillfälle. Och medan då Lacan sa att Löwenstein var inte tillräckligt intelligent, vilket är liksom närmast ett hårresande uttalande när man tänker på det. Det är en aning kränkande. Det är bakgrunden. Och varför jag nämner detta, det är att hela den psykoanalytiska historien vittnar om att de här första erfarenheterna man gör som analysand när man går i psykoanalys har en väldigt stor betydelse. Så är det för alla. Det är samma sak, ni som går på psykologutbildningen, ni kanske går i egen terapi. Den erfarenheten ni gör där, den har väldigt stor betydelse för hur man kanske kommer uppfatta psykoanalysen. Vad man vill göra med den och hur man kommer att arbeta. Det har en betydelse. Så var det också för Lacan. Så 1934, den 20 november samma år, så antogs då Lacan som medlem i Société Psychanalytique de Paris, alltså SPP, som var då liksom en förening, den enda föreningen som fanns då i Frankrike och som var kopplad då till den internationella psykoanalytiska associationen som Freud hade grundat då 1910. Och det under de här åren leddes då fram till 38, så redan då befästes Lacan en position som en teoretiker av format. Alltså, han tog en stor plats väldigt, väldigt tidigt. Och 38 så blev han ordinarie medlem då i den här föreningen. Det som är mycket viktigt att föra fram här är att 1953 så lämnar Lacan och ett antal andra psykoanalytiker SPP efter en årslång konflikt. Och den här konflikten handlade i grunden om analytikernas utbildning, och den ställde också den här auktoritära läkarkåren mot en form av akademisk liberalism. Det vill säga, de skapade en ny förening som heter Société Française de Psychanalyse, SFP. Och det de inte förstod riktigt då, det var att i samband med detta så förlorade de faktiskt sitt medlemskap i IPA. För den föreningen som de då startade, den hade inget medlemskap i IPA. Det hade bara den förra föreningen. Och det hade ett stort värde att vara medlem i den här föreningen som då Freud hade startat. Och man kan då säga att i en mening att då försökte man under 50-talet söka medlemskap i IPA.
Men under hela den här tiden, hela den här konflikten då, konflikthärden, så kritiserades Lacan av sina kollegor, inte bara för sin undervisning utan främst av sin praktik. Och det var nämligen på det sättet, vilket är en mycket känslig punkt, Lacan böjde sig inte för de tekniska regler som gällde inom IPA sedan 20-30-talet. Och enligt en av de här tekniska reglerna som då var rådande inom IPA sedan redan 20-30-talet, så skulle de här sessionerna ha en bestämd tidslängd. Va? De var 50 minuter, ibland så hände det också att de var 45 minuter. Men man skulle hålla fast vid den här tidslängden. Och detta gjorde inte Lacan. Han underordnade sig inte den här regeln. Han elaborerade då med en teknik med varierande längd på sessionerna som kallades då séance variable, som gick ut på att Lacan avbröt dem vid en lämplig tidpunkt. Efterhand, och då vid tidpunkten när han så småningom kom att bryta med IPA 63, så praktiserade också Lacan korta sessioner, séance court. Och det är viktigt att komma ihåg att Lacan hade teoretiska skäl till att, så att säga, arbeta med olika längder på sessionen. Men det var också på det sättet att Lacan genom att arbeta med sina sessioner på det sättet började få en plats och makt i föreningen som man inte såg med blida ögon. Det var nämligen så att sessionerna från och med, kan man säga, i mitten på 60-talet, så småningom, det här är ju då innan, så var det så att sessionerna kunde bli väldigt korta. Och det finns alltså historier som, ja, som är, man kan liksom uppfatta att de är närmast hårresande. Lacans sessioner i slutet av hans liv, de kunde vara 1-2 minuter långa. Det finns historier om att patienten säger en sak och säger Lacan, då stannar vi sessionen då. Och det finns anekdoter som berättar om detta. Men under 50-talet så kan man säga att det var inte riktigt på det sättet, det blev så senare. Så att ni förstår att det här sättet att, så att säga, variera sessionslängden som det handlade om mest från början, det såg man inte med blida ögon på IPA. Och den här synen är färskande fortfarande idag. Vi ser att i princip alla psykologer och terapeuter har en fast sessionslängd, vilket jag själv har. Men man måste också komma ihåg att det fanns också någonting i det här med sessionslängden som var väldigt viktigt att förstå. Lacan menar på att ibland måste man också sätta punkt för en session vid ett lägligt tillfälle. Alla vet att ibland så kan någonting viktigt ha blivit sagt, kanske efter 20-25 minuter. Men man fortsätter tala och då hamnar det där glömska, vilket inte är riktigt bra. Det är viktigt att punkten sätts vid rätt sätt. Det är också en sak som Lacan ville föra fram. Men det här var en mycket, mycket viktig punkt. Och vid den internationella psykoanalytiska föreningens kongress i Stockholm, faktiskt, av alla ställen, den 2 augusti 1963, då fattade det verkställande utskottet beslutet att stänga av Lacan från funktionen som läroanalytiker i den här föreningen. Och som ni förstår så var det här en enorm, alltså det här var liksom en enorm uppmaning. Va? För att det handlar om att den föregivna orsaken, det var just frågan om sessionens längd. Och det var Lacans analytiska praktik. Och utöver kritiken av de här korta sessionerna så framfördes kritik av annat slag. Lacan hade en enorm påverkan av eleverna. Han hade för stor makt i föreningen, ansåg man. Han hade en oförmåga, menar man, på att analysera överföringen i den meningen. Hans undervisning uppfattar man som skolastisk. Den uppmuntrade till intellektualisering. Och han fick ett stort och alltför skadligt inflytande då inom SFP. Det som är problematiken här, det är att även om Lacan hade berövat ställningen hos läroanalytiker, då, om han accepterade det och fortsatte att vara analytiker och accepterade beslut, då förblev SFP, då kunde de bli en medlem i IPA. Men om Lacan ville fortsätta att vara läroanalytiker, då blev det en brytning. Och som alla förstår, Lacan kunde inte ta den kränkningen, utan han bröt helt och hållet med föreningen och IPA. Och han blev en fri läromästare, kan man säga. Saken var den också att alla, majoriteten av eleverna, analytikerna, alla följde med Lacan och bröt med IPA. Och den 21 juni 64 så grundade Lacan en egen skola, École Freudienne de Paris.
Det är mycket viktigt att komma ihåg att då bröt Lacan med hela internationella organisationen och skapade en egen skola. Och den kom att bli enormt stor i Frankrike. Den var liksom enorm på olika sätt. Det fanns ingen förening som var i närheten. Det var tusentals medlemmar. Och vid sidan av den föreningen så startade också Lacan ett seminarium. Det hade han redan inlett då, det här seminariet 51-53 helt privat. Och 53 så öppnade han då seminariet som en institution. Och från 53 fram till sin död så höll han då ett seminarium varje år. Och det är viktigt att liksom föra fram detta. Till skillnad mot Freud så var Lacan ingen författare. Lacan har skrivit ett verk kan man säga som heter Ecri. Det verket är på 900 sidor. Förvisso många sidor. Finns nu på engelska. Jag kan tänka mig att flera av er har Ecri på engelska. Kanske några på franska. Men det är ingen bok i vanlig mening. Utan det är liksom en skrift som består av föredrag, artiklar. Som har satt samman till en bok så att säga. Lacan har inte skrivit en bok i den meningen. Till skillnad då mot Freud som skrev 24 band. Och kan ju tilläggas då som ni vet också flera av er att Freud är en av världshistoriens största brevskrivare. Kanske har skrivit över 20-30 000 brev. Han talade 8 språk flytande. Skrev 8 språk flytande också. Vilket man sällan beaktar. Detta är inte Lacan. Lacan däremot var en retoriker. Lacan var en talare. Han höll seminarier, vilket han gjorde med ett enormt begär. Och de seminarierna höll han fram till sin död. I snitt så höll han ett seminarium varje vecka, varje onsdag. Han fortsatte en tradition som Freud hade inlett då på onsdagskvällar. Och de här seminarierna, de blev liksom de fick en enorm central plats i hela den franska intellektuella kretsen. De här seminarierna bevistades av filosofer, konstnärer, psykiatriker, andra psykoanalytiker. Det var enormt många som följde dem. Det här var liksom en intellektuell kittel kan man säga i hela Frankrike. Och det blev en enorm överföring på Lacan genom de här seminarierna. Alla stora tänkare har följt de här seminarierna i Lacan samtidigt. Många, många stora stod i skuld till Lacan och varit fullt med seminarier. Varje år så introducerade Lacan då ett nytt begrepp. Han talar om jaget, han talar om tekniken, han talar om etiken, identifikation, ångest, begäret, det är omedvetnas formationer. Och ni kan alla förstå vilket enormt arbete detta var att upprätthålla det här seminariet. Och det är inte bara det att Lacan återupprepade vad Freud hade sagt tidigare, utan Lacan introducerar också nya tankar hela tiden. De här seminarierna, de har ju då kommit ut i skriven form. De har transkriberats till skriven text från att det är tal som Lacan höll. Och flera av dem finns översatta då till engelska. Två av seminarierna finns till svenska. Det gäller då etikseminariet och psykoanalysens 4 grundbegrepp som Lacan då startade samma år då när han bildade sin egen skola då, 64, våren 64. Och det har blivit en stor debatt, diskussion kring de här seminarierna. Bara för att man håller på att transkribera dem. Men många tycker att det är stora felaktigheter i de här transkriberade versionerna. Och att det går för långsamt. Och den som har ansvaret för detta, det är Jacques Lemelaire. Som är Lacans svärson och som var en av de personerna som Lacan gav i uppdrag. Att transkribera de här texterna. Och det är också han som har den juridiska rätten till seminarierna och bokförlaget Edition du Seuil. Och som ni förstår så är det ju så att efter Lacan så har det bildats mängder med psykoanalytiska föreningar i Frankrike. Det finns kanske över 25 föreningar. Många av de psykoanalytikerna som är tongivande i de föreningarna, de har varit på de här seminarierna. De har skrivit ner dem, precis som Lacan talar. Så att de här seminarierna, de kan man få tag på, fast de är igen med förbjudna. Utan det är bara de här transkriberade versionerna som Jacques Lemelaire gör som får komma ut i skriven form. Men är man i Frankrike så kan man få tag på dem. Så att säga. Det är ungefär som ni vet att det fanns piratkopior på
vinylskivor, bootlegs som man talar om. Det är samma sak man kan få tag på de här seminarierna. Så att det är så som Lacan har lämnat ett bidrag i skriven form till eftervärlden som psykoanalytiker. Det är inte som författare som Freud, utan det är genom sina seminarier. Och jag måste säga att det är fantastiskt att läsa de här seminarierna. De är också mer tillgängliga än de skrivna artiklarna och föredragen som Lacan har hållit, de här mer korta föredragen. Man ska komma ihåg att Lacan är en svårtillgänglig tänkare på olika sätt. Dels så har han en fransk stil, men han hade också svårighet, skulle jag vilja säga, att skriva. Och han ville också att på olika sätt att det omedvetna skulle träda fram i skriftens form. Och man kan säga så här att Lacan är ingen förförisk författare. Han vill inte göra det lätt. Men det har också konsekvens med sig att man kan läsa om Lacan om och om igen. Det finns en dynamik i texten, den är väldigt levande, vilket gör att man inte tröttnar, beroende på att Lacan så att säga har en väldigt speciell dialektik i sitt sätt att tänka och i det som då blir skriven text. Jag vill verkligen säga det, att det är väl värt ett försök. Och som Jacques Lemelaire har sagt, man ska inte ha bråttom när man läser Lacan. Det är väl värt mödan, vill jag säga. Lacan var då som människa, han var en originell teoretiker, en sammansatt personlighet. Det var en man med stil, kan man säga, på olika sätt. Han hade också svårighet att hålla sig till sanningen i konkreta detaljer. Han var en komplex och motsägelsefull person. Han var gränsöverskridande i olika avseenden, i både positiv och negativ bemärkelse. Han var subversiv, han var lärd och han hade ett enormt begär i förhållande till psykoanalysen. Och jag vill verkligen understryka det. Det är liksom få människor man har mött som hade en sån ofattbart begär till den psykoanalytiska teoribildning som Lacan hade. Han hade samtidigt en stark längtan efter erkännande och berömmelse. Och som ni förstår det, så var det på det viset att alla ville då gå i analys hos Lacan. Det var en ofattbar överföring och Lacan hade svårt att säga nej. Så att ni kan ju alla ana hur det blev. Och här har vi också då ett skäl till att sessionerna blir korta. Det är svårt att ta emot så många analysander. Så att det var en aspekt på det hela. Han hade en väldigt charmerande sida. Han hade en stark utstrålning. Han hade en enorm intellektuell brådmokenhet. Och en otrolig arbetskapacitet. En osedvanlig klinisk lyhördhet, som jag sagt tidigare. Men framförallt en teoretisk självständighet. Och ett kunskapsbegär. Och tänka liksom i nya banor. Den enda auktoritet han så att säga upprätthöll en förbindelse till, det var Freud på olika sätt. Han lämnade aldrig Freud, erkände Freud ständigt på olika sätt. Samtidigt hade han svårt att underordna sig auktoriteter och han var rebellisk till sin natur. Han har skrivit in sig, kan man säga, den franska intellektuella historien. Det har han sannoliken gjort. Och psykoanalysen har efter Lacan fått en enorm plats i Frankrike. Och det är väldigt roligt att se att det är på det sättet, måste man säga. Lacan har haft ett enormt betydelse i Frankrike. Det är lätt att man glömmer bort det. Att tala om psykoanalys i Sverige, det är en sak. Att tala om psykoanalys i Frankrike är en helt annan sak. Går man på akademibokhandeln i Sverige någonstans så hittar man kanske en titel. Går man in i en bokhandel i Paris så är det hyllmeter efter hyllmeter efter hyllmeter med psykoanalys. Det produceras böcker på löpande band. Frankrike är det land i världen som psykoanalysen har starka fotfäste i. Det finns flest psykoanalytiker per invånare. Det landet som kommer efter Frankrike, det är faktiskt Argentina. Jag har själv varit i Argentina vid två tillfällen i Buenos Aires. Och det är samma sak där. Psykoanalysen har en enorm central plats. Jag har själv åkt taxi genom natten i Buenos Aires och suttit och pratat Lacan med taxichauffören. Det är en upplevelse, kan jag lova, som är mycket, mycket speciell. Det gör man inte i Göteborg. Det gör man inte sannoliken. Psykoanalysen har en annan plats. Och det betyder också att den får konsekvenser för samhällskulturen. I Frankrike så träder psykoanalytiker fram i den offentliga politiska sociala debatten och uttrycker sig och tar plats på olika sätt. Det är en tydlig kontrast exempelvis till Sverige. Så man står i skuld till Lacan, kan man säga. Det finns mängder med psykoanalytiska föreningar i Frankrike.
på det sättet har det uppstått väldigt mycket konflikter kring hur man ska tolka Lacan, men psykoanalysen är då väldigt levande. Så att jag tror att det få som skulle ifrågasätta Lacans position som den största psykoanalytiker teoretiken efter Freud, likväl så är han samtidigt också mycket kontroversiell. Han har vitaliserat psykoanalysen, han har gett en injektion, han har kommit med helt nya infallsvinklar på mängder med olika frågeställningar och former av problematik. Samtidigt så är Lacan liksom också både inom psykoanalysen men utanför psykoanalysen kontroversiell. Det jag tycker är mycket intressant, det är faktiskt att i den angloamerikanska världen, om man, så kan man säga att Lacan är starkt fäste på de humanvetenskapliga fakulteterna. Vill man i Sverige exempelvis doktorera inom konstvetenskap, litteratur, film, så kan man göra det med hänvisning till Lacan. Ha honom som någon referenspunkt i ett avhandlingsarbete. Det går inte, kan jag säga, på en samhällsvetenskaplig fakultet, på en psykologisk institution. Det säger ganska mycket, så att säga. Lacan är då, liksom om man tittar på världen, mycket, mycket stor i kontinentala Europa, i latinska kretsar och i Sydamerika. Det är så Lacans plats. Och så finns han för övrigt då mängder med andra psykoanalytiska föreningar i de andra länderna. Men han har ju inte den platsen som han har då i det latinska Europa. En annan aspekt som är viktig att föra fram här, att den här brytningen med IPA, den visar också på teoretiska meningsskiljaktigheter, och som vi ska tala om här ikväll. Baken är att psykoanalysen i Frankrike, när den kom, så följde den på ena sidan en medicinsk väg, men också, som var väldigt speciellt i Frankrike, en litterär och filosofisk väg. Lacan påverkades av båda vägarna. Han lyfte fram att varje allvarlig omarbetning av den freudianska psykoanalysen måste ske genom en undersökning av filosofisk typ. Samtidigt så gav han inte upp den psykiatriska kliniken. Han uppmanade alla elever att studera medicin också. Bara för att han ville att man skulle tillägna sig kunskap, ett vetande om vansinnet på något sätt. Samtidigt som han öppnade också för en intellektuell väg. Många av de psykoanalytiker som Lacan utbildade, som gick analys, de var absolut inte läkare, psykologer. Många av dem, flera av dem var filosofer, konstnärer, matematiker. Men som gjorde en långvarig egen analytisk erfarenhet. Och själva började liksom forska och skriva inom psykoanalysen. Det säger väldigt, väldigt mycket. Lacan lärde känna, han var i ett intellektuellt sammanhang framförallt och genom sina seminarier. Han lärde känna då Georges Bataille, Jean-Paul Sartre, Simone de Beauvoir, Albert Camus, Picasso. Han var husläkare till Picasso. Filosofen Maurice Merleau-Ponty, som han hade ett utbyte med. De var goda vänner. Han läste också Spinoza själv. Redan vid 20 års ålder så upptäckte han då dadaismen. Lacans ingång i psykoanalysen, kan man nästan säga, den skedde genom surrealismen. Han mötte bland annat André Breton. Och han träffade Salvador Dalí och påverkades av hans teori om den paranoiska kritiska metoden. Det var så som Lacan liksom trädde in i den freudiska psykoanalysen. Därefter så skaffade han sig också djupgående kunskap i filosofi, Spinoza, Karl Jaspers, existensfilosof, och ni vet då Nietzsche, Kierkegaard, Heidegger, Husserl, Bergson. Och han följde också ett seminarium själv som blev väldigt uppmärksammat i Paris, som många filosofer har följt, som Kochev höll och även Alexandre Coiré höll, som var ett seminarium om Hegel och som hade stor betydelse för Lacans tänkande. Nu har vi kommit till en punkt där vi kan säga då, ställa oss följande fråga. Vad har då Lacan bidragit med beträffande psykoanalys? Jag brukar säga så att Lacan har bidragit med två huvudsakliga ting. Lacan, för det första, han läste om Freud. Han hade ett motto som var retour à Freud, åter till Freud. Och bakgrunden till den liksom mottot, det var att han uppfattade att den här dominerande riktningen då i internationella psykoanalytiska rörelsen, framförallt då befäst genom jagpsykologin, hade förvanskat den freudiska psykoanalysen genom att man dels hade försökt inlämna den i ett amerikanskt
kapitalistiskt liberalt samhällssystem och också samtidigt försöka förbinda den med naturvetenskaplig medicinsk vetenskap och en akademisk psykologi. Lacan var mycket kritisk till detta. Den positionen upprätthöll han hela sitt liv rätt igenom. Han menar på att det var verkligen att förvanska det Freud försökte säga. Han ville lära ut ett rent Freuds vetande som är subversivt inifrån den erfarenheten man gör i analys. Han menar på att psykoanalysen kan inte gå utanför sig själv och åberopa en vetenskaplighet och rationalitet som inte beaktar Freuds grundläggande upptäckt av det omedvetna och dess lagbundet. Och det är därför han då lanserar ett eget projekt under mottot åter till Freud, Retour à Freud, med två innebörd. Dels så måste man återvända till Freuds texter faktiskt och återvända till att försöka se vad är det Freud försöker säga till vad Lacan då talar om som den sanne Freud. Och det innebär att Lacan försöker skapa en struktur, en logik i de freudiska texterna. Och det här är ett väldigt fascinerande projekt kan jag säga. Det är att vad Lacan gör det är att vad säger Freud om det omedvetna 1900? Men vad säger han om det omedvetna 1932? Hur uppfattar han dödsdriften efterhand? Förändras det begreppet? Hur kan man förstå de olika teoretiska, alltså Freuds metapsykologi i olika sammanhang? Lacan försöker skapa en struktur i de freudiska texterna. Och det är en läsning som å ena sidan är extremt bokstavstrogen, men den är samtidigt väldigt nyskapande. Jag kan lova er att låt säga att ni har läst Freuds fallbeskrivningar. Ni kanske har läst Dora-fallet, Lille Hans, Rottmannen, Vargmannen, Schreber-fallet. Gör det och så tar ni reda på vad Lacan säger om de här fallen. Det är en fantastisk upplevelse. Han är oerhört nära Freud, samtidigt så öppnar han för helt nya perspektiv att förstå de här fallen och de olika begreppen då som knyter an till de former av problematik som de här fallen då skisserar kan man säga. Så att det är en sak som Lacan gör som har haft enorma återverkningar. En annan punkt det är att Lacan samtidigt försöker förbinda psykoanalysen då med andra discipliner och vetenskap än vad Freud gjorde. Lacan lät psykoanalysen gå in i dialog med vetenskaper och discipliner såsom socialantropologi, strukturalistisk lingvistik, språkvetenskap, filosofi, framförallt och existensfilosofi, fenomenologi, men också andra vetenskap som matematik, logik, för att inte sedan tala också om de humanvetenskapliga fält som historia och litteratur. Lacan hade en mängd referenser till andra fält i sitt sätt att ta upp olika begrepp i psykoanalysen. Vilket gör att det är oerhört roligt men också många gånger väldigt svårt att läsa Lacan. Just av det fallet jag sa innan. Det är att det finns så mycket referenser till skönlitteratur, till filosofi, till historia, till så småningom också logik, matematik. Så som man också behöver behärska om man ska liksom träda in i Lacans fält. Men det öppnar ju som ni alla förstår för ett helt nytt sätt att tänka i olika frågor i psykoanalys. Det öppnar för ett nytt sätt att ta sig an kliniken. Det öppnar ett nytt sätt att ta sig an den psykoanalytiska teoribildningen. Och Lacan kan då säga, han ställer frågan, vad är psykoanalys hela tiden? Vilka är psykoanalysens grunder? Vad är som grundar psykoanalysen som praxis? Och jag kan säga för min del att liksom vad Lacans bidrag och har betytt för mig, det har ökat min frihetsgrad som kliniker. Va? Jag är mycket friare nu som kliniker. Jag kan tänka på ett sätt, jag kan förstå patienternas problematik på ett annat sätt än vad jag hade gjort innan. Det vill säga, Lacan öppnar för att man inte ska fokusera exempelvis bara på symptomet utan man ska också höra och förstå hur en patient talar om sig själv, vilken förbindelse patienten har till sin historia, till gränsen, till sitt lidande. Så han öppnar för ett helt annat sätt att förhålla sig till kliniken också. Och framförallt, ett av de stora bidragen, det är ju Lacans betydelse för psykiatrisk problematik. I och med att han kunde också förena psykoanalysen då med andra discipliner, framförallt språkvetenskap. Vilket har gjort att Lacans förhållande till
psykopatologin och framförallt psykosernas struktur haft en enorm betydelse. Det här också i kölvattnet av detta så följer också att Lacan har lämnat då ett bidrag som jag själv håller på att skriva om inom konst, film och litteratur just genom att han har förenat psykoanalysen med andra domäner. Så att det är en bakgrund till det vi nu ska tala om. På vilket sätt har då Lacan, vad säger han om psykoanalysen? Vad är den psykoanalytiska teoribildningen efter Lacan? Nu talar Lacan om psykoanalysens grundvalar, vetenskapliga status, psykoanalysens etik och praktik. Det finns många olika sätt att planera en sådan här introduktion. Och jag tänkte igenom detta och jag tror att en väg in här till Lacans tänkande, det är via de tre ordningarna. De är väsentligen ett grunden, ett bidrag till Lacans utvecklande av den psykoanalytiska teoribilden. Det handlar då om tre ordningar. Den symboliska ordningen, den imaginära ordningen och den reala ordningen. Eller register som Lacan även kallar dem ibland. Den symboliska ordningen, det är den som rör språket och lagen. Alltså språket, talet, meningen, innebörden, betydelsen å ena sidan. Men också lagen med allt vad det innebär. Vi säger att vi talar om gränsen, vi talar om förbudet. Och om ni tänker efter så är ju språket ett lagbundet system. Så till syvende och sist så är den symboliska ordningen, det är lagen, språket, den symboliska ordningen. Den imaginära ordningen, den rör bildens ordning. Alltså fantasierna, eller som man säger på franska också, fantasmens domän. Och i det så rör det också då det vi talar om som det imaginära i betydelsen illusoriskt, fiktivt. Det är det imaginära. Det reala, eller le réel som det då heter på franska, det betyder också att man översätter det till svenska, det reella. Vi kan tala om det som det reella. Jag kommer säga det reala här så att man förstår skillnaden också mot det verkliga och det reala. För det är definitivt inte samma sak. Därför kommer jag tala om det som det reala under de här föreläsningarna. Det reala är då det som undflyr de andra ordningarna. Det reala är då det icke-språkliga. Det är det som vi inte kan inbliva i en språklig, bildmässig ordning. Det är det som är bortom mening. Det är det som vi möter många gånger som ångest, det kusliga, det enigmatiska, det gåtfulla. Det är det som är förlusten, det förlorade, bristen. Det är det reala. Och det är också då det som står i förbindelse med den förspråkliga kroppen. Det är det reala. Det är alltså det som undflyr de två andra ordningarna. På det viset så blir de här tre ordningarna ett fundamentalt klassifikationssystem, kunde man närmast kunna säga, kring vilket Lacans teoretiserande lindar sig kring. Och de här ordningarna är, när man stiftat bekantskap med dem, kan jag lova er, de är helt oundgängliga för den psykoanalytiska kliniken. De strukturerar den psykoanalytiska erfarenheten och framförallt, de är kreativa, meningsfulla instrument att tänka kring det kliniska arbetet med patienten. Som jag sa tidigare, de skapar en frihetszon. Va? Och jag tycker själv att de här begreppen, när de har satt sig i ryggmärgen, så öppnar de för ett helt annat sätt att förstå en mänsklig existentiell erfarenhet på. De säger, de blir begrepp som skapar ett rum, ett träningsfält, där man kan nalkas och konceptualisera de erfarenheter man gör då som kliniker, som psykolog, psykoterapeut, psykoanalytiker. De är sannoliken inte abstrakta filosofiska kategorier. De har en djup klinisk innebörd. Och Lacan menar på att utan de här ordningarna, utan detta teoretiska system, så skulle man inte förstå Freuds verk. Han säger så här, jag citerar honom. Det skulle vara omöjligt att förstå någonting av den freudiska tekniken och erfarenheten om vi inte hade tillgång till de här tre systemen. Låt mig redan säga nu, för att föregripa det vi ska tala om, så att ni får en känsla för vilken betydelse de här tre ordningarna har. Det sägs självt om man tänker efter att den imaginära ordningen, den tar väldigt stor plats hos personer som har en narcissistisk problematik, inom perversionens domän och inom borderline personlighetsstörningar. För att bara nämna några former av problematik. Där har bilden, illusionen, njutningen, narcissismen, det har en väldigt central plats. Det är den imaginära ordningen.
Det arbetet handlar då genast, som ni alla förstår, handlar om då att försöka få tillgång till de andra ordningarna för dessa patienter. Omvänt så har vi då när det gäller neurosens struktur, när vi då talar om tvångsneuros, hysteri, fobi, där utspelas det alltid symboliska konflikter i den symboliska ordningen. Konflikter mellan kärlek och hat. Där vi kan tala om ambivalens, där vi kan tala om förhållande till förbud, till krav. Men det är alltid konflikter på en symbolisk nivå. Patienter som har en neurotisk struktur, de har omvänt svårt att ha tillgång då till det imaginära. De har svårt att njuta, att svårt att hitta vägar för sitt begär, vilket man inte har om man är, verkligen har tillgång till det imaginära. Är man allt för mycket i det imaginära däremot, så blir efter ett tag njutningen fadd. Man får svårt att njuta och tillvaron kan bli, så att säga, tom, meningslös efter ett tag om allting är bara imaginärt. Man söker bara lust, kicka, njutning hela tiden. När det gäller psykosens problematik så är man mycket nära det reala. Och i det reala så finns det, som ni alla förstår, också en absolut sanning. Va? Det är bara att den sanningen, den är omöjlig att leva. Vi möter den sanningen då och då i korta ögonblick. När vi kanske ser en film. I sexualitet. När vi möter konstverk. I poesi så kan vi möta den reala sanningen. Men den är outhärdlig att leva. Personer som många, alltså den psykotiska människan, har mycket nära det reala. I den symboliska ordningens marginal ständigt. Och det finns en sanning, men den åsamkar personen ett ofattbart lidande. Därför vill jag genast här peka ut att den reala ordningen, den öppnar också för att man får tillgång till någonting som man många gånger kan definiera som genialitet. Det poetiska, det som är bortom, det som är subversivt bortom de här ideologiska, symboliska strukturerna. Det har en så god tillgång till. Men det öppnar ju, som ni alla förstår, till enorma svårigheter att kunna leva i relationer. För man har inte tillgång till det symboliska. Man har svårt, så att säga, att ingå i en symbolisk gemenskap. Det är att säga någonting som ni förstår värdet i de här ordningarna att skapa sitt begrepp om. Så att en symbolisk imaginär reala ordning, de är fundamentalt heterogena strukturer. De refererar till helt åtskilda aspekter av den mänskliga existensen, den psykoanalytiska erfarenheten. Och jag vill säga att det som är fantastiskt med de här ordningarna, om jag nu blir lite subjektiv, det är att de faktiskt täcker hela den mänskliga varan. Det är svårt att tänka sig att det finns andra fält i den mänskliga existensen som de här tre ordningarna inte täcker. Vi måste ändå på något sätt tala om fantasin, bilden, illusionen. Samtidigt som vi måste också kunna tala om språket, talet, meningen, lagen, gränsen. Men också det som vi erfar i, som myten, det mystiska. Men också det vi möter då som det gåtfulla, det förlorade, bristen, det vi saknar. Alla de här tre domänerna, de täcker en mänsklig existens. Och man måste ha tillgång till dem på något sätt. Det är Lacans metapsykologi egentligen. Och samtidigt så utgör de då ett helt annat sätt att förstå den mänskliga existensen än vad Freud gjorde. Ni vet, Freud skapade ju då en metapsykologi. Han talade ju om olika former av metapsykologi. Vi har den strukturella topiken, vi har den ekonomiska aspekten, den topiska, dynamiska metapsykologin. Lacans tre ordningar är en helt annan struktur. De hänvisar inte till mentala krafter, till någon form av psykisk dynamik i den bemärkelsen. De har en förbindelse till Freuds strukturella topik med det jag över jag. Det kan man säga att det finns en förbindelselänk till det reala givetvis. Jag tar en förbindelse till Lacans, den imaginära ordningen, och över jag då till en symbolisk ordning. Det finns en förbindelse. Det är lite mer komplicerat än så. Men vill man ha liksom etablerar någon form av, så att säga, länk mellan det freudska tankesystemet och den strukturella typiken, så kan man göra det genom att tänka på det sättet. Det tror jag är väldigt konstruktivt, så att säga. De tre ordningarna berör då psykiska existentiella funktioner. De kastar ljus över de regioner i vilka människans tillvaro och existens utspelas. Tillsammans, sammantaget, så täcker de alltså hela mänskliga varor. En annan betydelse och ett annat värde med de här orden, det är att
De är inga rumsliga modeller, metaforer. De avvisar faktiskt varje ontologi som bygger på antaganden som är strukturerade utifrån dimensionen yta djup. Så ni vet, när Freud då lanserade begreppen, kan ta det medvetna, förmedvetna, omedvetna, eller som man i vissa kretsar säger undermedvetna, så skapas det direkt omedvetet, det går väldigt fort. Alltså spatiala metaforer har, då är det omedvetna under det medvetna på något sätt. Och jag kan lova er att om man läser böcker om psykoanalys på 70-talet, så närmast så talar man om de begreppen på det sättet. Lacan var väldigt kritisk till det. Och en anledning är att de här ordningarna, de skär igenom sådana strukturer. De har inte någon liksom rum, de är inga rumsliga metaforer i den bemärkelsen. Utan det är strukturer som skär igenom vår mänskliga tillvaro. Och den är beroende av de samtliga närvarande av alla tre register. Så att med beaktande av de här reflektionerna så kan vi då närmare definiera de här ordningarna. Återigen, det reala är då verkligheten för människan. Inte den fysiska verkligheten. Utan det är den verkligheten som är bortom de imaginära symboliska relationerna. Den reala ordningen går inte att införliva för grepp om genom bilden eller språket. Den tillhör då en mer rå, obearbetad ordning, obegripbar, outsäglig, och tillhör på så vis den förspråkliga kroppens nivå. Det vill säga, i den bemärkelsen så är den, kan man säga, exempelvis trauma till exempel, tillhör alltid det reala. Traumat är realt just för att det inte går att symbolisera. Efterhand, om man har varit med en traumatisk händelse och man börjar kunna symbolisera det, då är den inte längre real. Det är det reala vi möter ångest, men det är också det reala vi möter det mystiska, det nostalgiska, kanske det melankoliska kan man säga. Men i strikt bemärkelse så är det reala ingenting annat än bristen, tomheten, förlusten. Det ska vi tala om då längre fram. Det imaginära representerar då bildens, illusionens ordning. Och det är knutet till Lacans sätt att se på jagets bildning. Alltså jag-identiteten. Och som han då formulerar i enligt då med begreppet spegelstad. Så jaget, när vi talar om jag, så tillhör det imaginäras ordning med allt vad det innebär. Jaget är, som Lacan säger, en imaginär konstruktion. Den symboliska ordningen rör lagens och språkets register. Och det är Lacans sätt att vidareutveckla Freuds teori om den oidipala, alltså oidipuskomplexet, den oidipala relationsstrukturen. Och i den meningen så rör då symboliska ordningen, som jag sa tidigare, det är å ena sidan då lagens ordning, alltså vi kan tala om det som rättssystemets ordning, juridiken hör hemma i det här fältet. I en mening den offentliga lagen. Men det är också då språkets register i betydelsen när vi talar om det mänskliga talet, meningen, innebörden. Hör hemma i det här ordet. Om ni har lyssnat riktigt noga nu så tror jag att ni också har blivit varsla att de här tre ordningarna står också i relation till en utvecklingsmässig sekvens. Man kan uppfatta närmast som en temporal följd mellan de olika ordningarna. Att det finns en kronologisk struktur, en utveckling från den ena till den andra. Det är sant, det finns en temporal följd mellan ordning. Den ordning som människan föds in i, vi kan tala om människor och barn föds in, det är den reala ordningen i en mening. Och den reala ordningen är i den betydelsen monadisk till sin struktur. Det finns en förbindelse här, om ni har tagit del av Freuds teori, alltså om den psykosexuella, libidinösa utvecklingsstadierna, om man talar med, så är det reala sammankopplat med den orala fas. Det är väldigt, väldigt tydligt att det är så. Man kan tala om någon form av sammansmältning, symbiotisk struktur. När man talar om en monadisk struktur, det är barnet i ett kan man säga. Den imaginära ordningen kommer då senare. Den finns ju redan där givetvis, men barnet träder in i den efterhand. Den imaginära ordningen, den är dyadisk till sin struktur. Det vill säga, det är jag och den andra. Det vill säga, det är alltid jag och den andra. Och som Lacan säger, den andra med litet av. Det är jag och bilden. Och, det säger sig själv som ni alla hör här redan, att det är också då en struktur som är duellartad. Där har vi narcissismen, aggressiviteten, rivaliteten, avunden, hör hemma i det fältet.
nazismen på så vis. Men den är alltid diadisk. Och den har en förbindelse till Freuds, kan man säga, den anala fasen. Egentligen. Sen så har vi den symboliska ordningen då, som är en triadisk struktur. Och den strukturen har då en stark förbindelse, som jag sa tidigare då, till den oidipala relationsstrukturen. Och den är triadisk sedan menar jag att det är jag, den andre och den stora andre. Det är jag, den andre och språket. Och därför är den symboliska ordningen, den är överindividuell. Man kan äga en bild, det kan man göra, men man kan inte äga en symbolisk ordning. Man kan förvisso ta patent på ett namn. Men en symbolisk ordning som sådan kan ingen människa äga. Det är en struktur som är övergripande alla de andra. Så att säga. Och därför är den också triadisk. Jag, den andra. Det är de ramarna exempel, som omger det kliniska rummet. Det är en symbolisk ordning. Även om det då är på det viset att det finns en temporal följd mellan de här tre ordningarna, och jag tror många gånger att det är väldigt konstruktivt att tänka så, så vill jag säga att det är framförallt logiska strukturella positioner som människan alltid kommer att vara i när vi talar om de här tre ordningarna. I en mening är det sant att barnet liksom föds in i den reala ordningen, sen kommer det imaginära som symboliska, men de är sammanvävda i varandra redan från början. Och jag skulle vilja säga att jag tror att det är på sin plats här att tala om Kleins positionsbegrepp. Det är positioner som vi antar i olika sammanhang. När vi talar om ett psykiskt fenomen, ett symptom, en psykisk företeelse, så kan vi tala om dem i termer av de alla tre ordningarna på olika sätt. Så i den meningen så är det, liksom, Lacan vill föra fram de ordningarna som strukturer som vi kan vara i på olika sätt. Det är en bakgrundsteckning till de här tre ordningarna. Så att ni har en förståelse för dem på något sätt. Min tanke är nu här att vi ska gå igenom de här tre ordningarna på olika sätt. Alltså försöka introducera dem på ett grundläggande plan. Och jag ska också sätta dem i förbindelse till varandra på olika sätt. Och vi ska börja med att tala om den imaginära ordningen. Jag tror också att vi hinner komma in på den symboliska ordningen idag. Kanske inte fullt ut att tala om den. Det gör ingenting, vi fortsätter det nästa gång när vi kommer in då också på den reala ordningen. Den imaginära ordningen representerar då som sagt bildens, illusionens register. Och även fantasmernas eller fantasiernas region. Att man talar om det som fantasm är för att fantasi kan också ha en omedveten innebörd. Därför talar man om fantasm. Termen det imaginära, l'imaginaire, det kommer från latinis imago som betyder då avbild. Och inom filosofi och psykologin generellt så används då liksom det imaginära för att beteckna fantasi eller en inbildningskraft. Alltså någon form av bildskapande förmåga. Den har den betydelsen i Lacans mening. Men, och det rör bildens och illusionens register. Och även om den imaginära ordningen behåller undertoner som det illusoriska, det falska och det bedrägliga, så är det viktigt att komma ihåg att det inte är så som Lacan uppfattar den imaginära ordningen. Absolut inte. Det skulle innebära att det skulle implicera ett onödigt och oviktigt element vars effekt man kan bortse ifrån, och man kan liksom på något sätt övervinna de här fantasierna, de här så att säga falska bedrägliga lögnerna på olika sätt. Nej, så ska vi inte uppfatta det imaginära. Det imaginära är ingenting tillfälligt som under de rätta omständigheterna genom en form av reflektion vi skulle kunna bemästra eller upphäva. Snarare gäller det omvända. Den imaginära ordningen har genomgripande verkningar för, den genomsyrar, strukturerar hela vår värld. I det här fältet så finner vi allt det som rör sexualitet, njutning, erotik, begäret, passionen, förförelsen, blicken. Det som har en sån enormt stor plats i våra liv, det tillhör det imaginära. Och det säger sig självt att ta bort de dimensionerna ur ett mänskligt liv, ja, då återstår inte mycket. Jag brukar säga att det skulle bli ett byråkratiskt liv. Och dessvärre så vet vi att det kan se ut på det sättet ibland. Då har man inte längre tillgång till passionen, till njutningen, till det, till sexualiteten. Livet handlar också om att på olika sätt ha tillgång till en imaginär ordning. Men det måste påtalas
att många patienter som vi möter i kliniken idag, framförallt inte de neurotiska patienterna, utan patienter då som har en betydligt mer allvarlig problematik i termer av narcissism eller borderline personlig störning eller på olika sätt har andra diagnoser, de är väldigt mycket i det imaginära, och man måste hjälpa dessa människor att få tillgång till en överindividuell symbolisk ordning, att kunna träda in i en symbolisk gemenskap, att kunna vara i relation, vilket de här patienterna har. Så på det sättet så tar det imaginära för många människor allt för stor plats. Men jag vill ändå föra fram att det går inte att tänka sig att man liksom på något sätt kan överkomma eller övervinna det imaginära ordningen. Det är liksom en, det blir liksom närmast en löjeväckande tanke. Vad är det då som konstituerar den imaginära ordningen? Vad är den imaginära ordningen till sitt väsen? Ja, det som skapar den imaginära ordningen för människan, det är det Lacan då kallar spegelstadiet, lusta du miroir. Det är en teori om jagets bildning. Vad är ett jag? En jag-identitet, ett själv. Hur uppstår ett självmedvetande hos människan, hos det lilla barnet? Spegelstadiet handlar om hur ett självmedvetande konstitueras. Det vill säga att jag kan tänka om mig själv att jag tänker. Det är alltså en teori om mänsklig subjektivitet. Och det är det som Lacan försökte så att säga, reflektera kring genom teorin och spegelstadiet. Spegelstadiet är kanske Lacans mest kända bidrag som många teoretiker utanför den lacanianska psykoanalysen har tagit till sig. Och givetvis även inom andra humanvetenskapliga fält. Det är förmodligen hans mest kända bidrag till. Och anledningen till detta är att den tar stöd i så många olika begrepp och teorier utanför psykoanalysen, som psykologisk, djuretologisk forskning, komparativ psykologi, medicinsk forskning och filosofi. Och då talar vi framförallt om Hegel, fenomenologi, existensfilosofi. Men också vissa centrala begrepp inom psykoanalysen som narcissism och identifikation. Och vad handlar då teorin om spegelstadiet om? Jo, det är en teori som visar på hur jaget bildas hos människan. Och jaget bildas enligt Lacan i en tidig fas, i ett stadium i barnets liv, mellan 6-18 månader. Det kan variera beroende på kultur och tidsepok givetvis. Men man brukar säga att det är i det tidsomfånget kan man säga. Så begreppet spegelstadiet rör alltså ett avgörande steg i barnets utveckling. Och redan detta faktum uppenbarar en viktig aspekt i hans teori, som jag tror att ni flera av er har noterat. Och det är att för Lacan så föreligger det inte något jag, någon identitet från födseln. Vi föds inte med ett jag, säger Lacan. Och redan det är ju då en punkt som för många säkerligen är kontroversiell. Utan Lacan menar att jag bildas. För Lacan så finns det ingen psykobiologisk entitet från början som är grundläggande given, som är, som vi kan uppfatta som ett jag. Det finns inte heller någon förutbestämd psykobiologisk utvecklingslinje som jaget följer. Utan jaget bildas i en struktur, i en relationsstruktur som Lacan definierar som spegelstadiet. Och här finns det då ett, det kan lätt missförstås vad Lacan menar. Vad Lacan menar är att det finns inget självmedvetande från början. Alltså, och det är det Lacan menar när han talar om jaget som sådant. Det vill säga, barnet från början är inte medvetet om sin egen existens. Det kan inte självreflektera. Det kan inte reflektera över sitt eget medvetande, sig själv, sitt jag. Däremot finns det ett medvetande. Och på den punkten så var Lacan väldigt modern. Han föregrepp modern spädbarnsforskning. Han visar mycket tidigt att barnet inte är ett autistiskt skal som psykoanalytiska teoretiker vid den här tidpunkten redan på 30-talet och 30-talet, 40-talet menade, utan barnet spädbarn är aktivt, det relaterande, det är vaket, det är utvecklat mer än vad man tidigare trott. Det är inte så inneslutet som man tänkt sig då när man talat om någon form av autistisk liksom hull som barnet skulle vara i. Utan Lacan menar på att det finns en varelse som ser, upplever, förnimmer intryck av olika slag, auditiva, sensoriska, taktila. Man påtalar exempelvis som ett strukturellt faktum det oerhört starka intresse som barnet visar för det mänskliga ansiktet mycket, mycket tidigt. Som innan ens barnet uppnått någon form av motorisk koordinering för sina ögon så kan det redan urskilja gestalter, sensoriska gestalter mycket, mycket tidigt.
Men barnet är medvetet, men det är inte självmedvetet. Och vad som då händer i spegelstadiet är att barnet igenkänner sig självt i en spegelbild. Och på det sättet så läggs grundformen till ett jag, till ett själv. Och Lacan byggde här på barnpsykologiska experiment som en mycket känd fransk psykolog och läkare gjorde. Han heter Henri Vallon. Och han visade väldigt tydligt på att barnets förhållande till sin spegelbild ändras beroende på åldern. Fram till 3 månader så är barnet tämligen likgiltigt inför sin spegelbild. Det visar inget intresse. Men under 4-5 månader så sker tydliga förändringar i barnets beteende. Barnet kan då börja fixera bilden med blicken, där ler mot den. Samtidigt så tycks bilden vara främmande för barnet. Man kan tydligt se, menar Vallon, på att barnet uppfattar bilden som ett annat barn, så att säga. Ett annat barn som barnet leker. Men vid 6-8 månaders ålder, då sker någonting. Då börjar barnet leka med den här spegelbilden. Jag vet att de har gjort sådana experiment på psykologiska institutioner här i Göteborg faktiskt. De målade en röd prick i barnets panna. Och så satte de barnet då, placerade barnet framför en spegelbild. Och då kunde barnet börja se då den här röda på fingret. Och så såg de den här röda pricken. Och så förstod de att den här röda pricken de såg i spegeln, den var här. Och ni förstår den enormt omvälvande insikten och upplevelsen som detta har. Som barnet förstår att de rörelserna, de koordineras med dem i spegeln. Och på det sättet så kan barnet så upprätta någon form av motorisk koordination i förhållande till spegelbilden. Och på det sättet så börjar också den här bilden få en innebörd. Ni som har barn som är mycket små tycker jag verkligen ska studera detta. Det är en enormt fascinerande upplevelse. Och se när barnet börjar förstå att den här bilden där i spegeln, det är barnets egen. Det är ett fantastiskt ögonblick. Så det här barnet, det här igenkännandet, det visar sig, säger Lacan, mycket, mycket tydligt. Man kan se att barnet närmast triumferar. Det visar ett jubel, glädje. Och redan här så kan vi förstå någonting faktiskt om vilken betydelse det har, det här igenkännandet. Föreställ dig själva att barnet växer upp i en familjestruktur som är präglad av tomhet, depressivitet. Vad är det då barnet möter i det här igenkännandet? Det är viktigt, som ni alla förstår, jag kommer komma till det sedan, det är att den här spegeln, den här spegelbilden, det är alltså en metafor för ett skeende som alltid ägt rum genom historien. Det fanns mycket tidigt när Lacan då förde fram den här teorin, vilket han gjorde 1949, första gången 1936. Att man tänkte sig att Lacan konkret menar på att det måste finnas en spegel för att barnet ska utveckla ett jag. Och det är ju liksom närmast en patetisk skämt att tro något sådant. Det skulle också innebära att innan det fanns speglar så skulle människan inte ha utvecklat ett jag, så att säga. Det är inte så Lacan tänker sig alls. Utan spegelbilden är en väldigt bra metafor, en analogi för ett skeende som alltid har ägt rum. Spegeln är överförd bemärkelse. Det är en struktur. Barnet igenkänner sig en bild, i en föreställning, i en fantasi som förlänas, förmedlas av den andra med litet A, som vi kallar. Och det är företrädesvis en klassisk familjestruktur, modern. Men det kan också vara syskon, det kan vara fadern, det kan vara far och morföräldrar. Det här igenkännandet, det är så att säga en respons, ett svar på ett igenkännande när barnet möter den andra. Och då kan ni också föreställa er vad det innebär om barnet möter en blick som är på något sätt inåtvänd. Eller för att uttrycka det radikalt, det är en död blick, det är en tom blick, det är en deprimerad blick. Det får konsekvenser för barnets igenkännande. Om barnet så att säga skrattar och igenkänner någonting så får det inget svar. Det är liksom ett dött svar. Som man brukar säga, som ni vet i traditionell psykologi, man blir inte sedd, barnet blir inte sedd. Det har konsekvenser för det igenkännande. Och det har då konsekvenser för hur jaget struktureras, kan man också säga. Så att redan här kan ni förstå att när vi talar om igenkännandet så talar vi om det i termer av erkännande, bekräftelse, att bli sedd, att bli älskad, en metafor för det. I ett igenkännande i spegelstadiet. Det vill säga att barnet igenkänner sig själv i fantasier, föreställningar, tankar, uppfattningar, föreställningar som andra förmedlar till barnet, som barnet då igenkänner sig, som det antar och som ni kommer se identifiera sig med på olika sätt. Barnet igenkänner sig själv då, kan man säga, i en gestalt i imaginära imagon som skapar då en bild för barnet så att det får en helhetsform för sin kropp.
Så det handlar då om en beteendeaspekt som är knuten till visuella, men även andra sinnesmodalitet kan man tala om. Det vill säga, vi kan tala om det auditiva, det taktila. Det kan man också möta ett igenkännande. Men det är framförallt den visuella ordningen som Lacan talar om. Varför då spegelbilden eller bilden av andra är viktig att ha ett affektivt värde? Det är att barnet vid den här tidpunkten saknar ju en integrerad kroppsuppfattning. Det har ingen motorisk koordination. Genom bilden, konkret, om vi talar om spegelbilden som ett konkret fenomen, så får barnet en referenspunkt, en struktur, en koordination för sina olika motoriska rörelser som det inombords inte har, men det som det så att säga får hjälp med genom en yttre bild. Och allt detta går tillbaka på en mycket viktig aspekt som man sällan för fram, men som Lacan gör då i teorin om spegelstad. Och det är människobarnets unika prematura födsel. Det här är ett fenomen som man börjat forska mer och mer på, som har betydelse. Och det är att människan, till skillnad mot många andra däggdjursarter, är för tidigt född. Mångt och mycket så är ett nyfött barn fortfarande ett foster. Den här barnperioden som människobarnet har, den är betydligt längre än andra däggdjursarter. Jag har sett det på mycket nära håll, det har flera av er också gjort. Man kan se exempelvis när ett litet hästfull alltså föds. Det tar några minuter, om än på skakiga ben, så står den här lilla hästen upp. Vi är långt ifrån ett människobarn. Barnperioden för människan är extremt lång jämfört med andra däggdjursarter. En total livsoförmåga som varar bortom de två första åren, kan man nästan säga. Mycket lång barnperiod. På det viset kan man tala om en faktisk biologisk brist. Och det finns många teorier om varför det förhåller sig på det sättet. En teori som har fått en stor plats, det är att människohjärnan, om den skulle växa totalt, så kan inte människobarnet födas. Det skulle vara för stort för att komma igenom bäckenkanalen. Det är en sån teori, det finns andra teorier. Likväl, konsekvensen är att människan, till skillnad mot andra djurarter, är beroende av någon annans närvaro och omsorg under mycket lång tid. Redan Freud talade om att människobarnets långvariga hjälplöshet och beroende av föräldrarna skapar det här biologiska momentet, jag citerar honom, åstadkommer alltså de här första farosituationen och skapar det här behovet av att bli älskad som aldrig upphör under individens fortsatta liv. Det är ju som Lacan, det är ju som Freud talar om spegelstadiet i en bemärkelse där. Den här hjälplösheten, vilken betydelse har den för människan? Den lever i oss fortfarande, skulle Lacan säga. Vi kommer aldrig över den. Det här beroendet av någon annan för vår existens från första början lever kvar. Så det finns, skulle Lacan då säga, en organisk otillräcklighet i vår natur, en biologisk brist. Men också i existentiell mening så är människobarnet, vi kan ju uttrycka det i heideggianska termer faktiskt närmast, att vi är utkastade i en värld. Ingen har frågat oss om vi vill vara i den här världen. Vi är utkastade, vi är rotlösa, vi är sårbara, men varelser, vi är övergivna, ensamma varelser. Utkastade i existentiell mening i en värld. Det är närmast en våldsam handling. Vi är hjälplösa. Man kan också mycket tidigt se, mellan Lacan, på att barnet uppvisar också många gånger ett obehag, liksom någon form av kaos, vantrivsel, en brist på motorisk koordination. Det är motoriskt hjälplöst, det är beroende av andra. Så att på det viset så kan man säga att vad som händer i spegelstadiet, det är att den här inre motoriska hjälplösheten kompenseras genom att barnet mycket tidigt har en sensorisk förmåga som är betydligt mer utvecklad än den motoriska förmågan. Och när barnet igenkänner sig i de här bilderna så får det då ett imago, en gestalt för den här inre oron, osäkerheten, den här, och upplever då någon form av autonomi. Det blir en självständig enhet. Det föregriper en kroppslig koordination som det egentligen i reell mening inte besitter. Det vill säga, det får en sammanhängande integrerad kroppsbild som det inom sig självt inte upplever, då det lever i någon form av förvirring. Och på det sättet så förstår vi vilken enormt affektiv betydelse spegelstadiet, det igenkännandet, har för oss människor, för människobarnet. Det får en enorm betydelse, en ofattbar betydelse om man tänker efter, för det lägger grunden
till ett jag för oss. Man kan också uppfatta det på det sättet att i efterhand så kan man på olika sätt för mig uppleva det Lacan då kallar den fragmenterade kroppen. Det här är någonting vi möter i kliniken återkommande, i drömmar, framförallt hos patienter som har en allvarlig problematik, en psykotproblematik, i drömmar där man upplever att kroppen är liksom styckad, den är delar i lösa lemmar. Kroppen är inte hel, den är fragmenterad. Vi kan möta det hos barn när de leker med dockor som de tar isär och plockar sönder. De kan inte rita hela människor. Det är också ett uttryck för fantasmen av fragmenterade kroppen. Det som är viktigt att komma ihåg är att de här fantasierna skapas i efterhand, inte innan. Det är inte så att barnet upplever sig fragmenterat. Det skulle uppleva betyda att det fanns ett jag som upplevde sig så. Utan det är upplevelser som retroaktivt, natträgligt, som Freud skulle säga, i efterhand projiceras bakåt. Då skapas fantasier om att kroppen är i bitar och delar. Vi kan då möta i drömmar, i fantasier, en stympad, lemlästad, vanställd, styckad, sönderdelad, upplöst, förtärd, förintad kropp. Och som ni förstår, att just det här fenomenet möter man i olika former av psykopatologi. Och jag tycker också att det här är ett fenomen som blir mer och mer förhärskad i vårt samhälle. Vi kan se det i filmer väldigt tydligt, att man nu på ett helt öppet sätt visar kroppen öppet, vilket man inte gjorde alls för 30-40 år sedan. Den tar mer och mer plats, vilket jag tycker själv är en aning skrämmande. Den är uppbrutna, sprängda kroppen. Vad betyder det? Vi möter också en imaginär mening hos hysteriker. Som ni vet, när man hysteriker kan uppleva att jag kan inte röra på armen. Det finns inget fysiologiskt funktionellt fel. Det visar sig att det är en symbolisk konflikt. Och det betyder också att en imaginär anatomi, när man förstår den konflikten, så kan då löses den upp och då kan man röra på armen igen. Det betyder att vi har en imaginär anatomi som också bekräftar den här fantasmen om den fragmenterade kroppen. Så det betyder allt som allt, vad jag vill säga nu, det är att kroppsbilden, den är subjektivt imaginärt präglad. Den är oberoende av objektiva strukturer. Det här är någonting som ni mycket tydligt vet att ni kan uppleva i olika former av problematik. Ta framförallt exempelvis i ätstörningar, anorexia, hur man upplever sin kropp. Man kan uppleva att man är tjock, men man är ju tunn. Och man ser sig själv i spegeln och upplever att det är någonting som är fel på kroppen. Den är alldeles för stor. Det visar att det är en imaginär föreställning om kroppen vi har. Jag vet inte om ni har sett filmen The Black Swan. Det har ni också, att man krossar spegelbilden. För man vill inte se sin kropp helt. Man uthärdar inte bilden av sin egen kropp. Den är förenad med ett enormt självhat. Vi kan möta det på olika sätt i andra former av psykopatologi. Det är väldigt, väldigt tydligt. Den här strukturen av ett igenkännande, det är en identifikation i vilken jaget konstitueras i sin ursprungliga form. Jaget är, säger Lacan, ett objekt som är uppbyggt som en lök. Jaget är som man finner olika identifikationer, och det här igenkännandet betyder ingenting annat än barnet igenkänner sig en bild, en fantasi, som det sedan identifierar sig med. Det identifierar en bild som det identifierar sig med. Och det här är någonting som ni i klinisk mening kommer att möta om ni inte har gjort det. Det är väldigt tydligt att de symptom som en patient kan ha, det är uttryck för en identifikation med någon annans problematik. Jag möter patienter som kan ha ångest, de kan ha tvång, de kan ha fobier, och så börjar man arbeta med en symptom. Så visar det sig att det är någon annan symptom som man har identifierat sig med. Ta det här klassiska exemplet att barnet ser sina föräldrar bli rädda för åskan. Sannolikheten att barnet blir rädd för åskan är mycket stor. Inte för att barnet själv blir rädd för åskan, utan att det ser sina föräldrar bli rädd för åskan. Och där har ni grunden för en upprepning och en identifikatorisk struktur. Barnet identifierar sig med föräldrarnas föreställning om världen. Och det är de det handlar mot mycket om att lösa upp det kliniken på olika sätt. Det, i den meningen så är igenkännandet en identifikation. Det är också en narcissistisk struktur. Ni vet myten om Narcissus som förälskar sig i bilden i en vattenkälla. Lacan är mycket tydlig på att påtala att ingången i spegelstadiet, det är att träda in i en narcissistisk värld. Barnet förälskar sig de facto i en bild som det sedan identifierar sig med. Det får ett libidinöst förhållande till sin kroppsbild.
Och det säger sig själv att då förstår ni också varför den här bilden, de här fantasierna, föreställningarna är så oändligt viktiga. De är fruktansvärt viktiga för oss. Det är inte så lätt att göra sig av med vissa bilder, vissa föreställningar vi har om oss själva, som då är narcissistiska. Det innebär en kränkning av dem. De har en funktion, en betydelse. Och varför får då bilden den här betydelsen? Jo, det är att när barnet trädde in i spegelstadiet, då har det lämnat en tidigare relation. Man talar om den psykoanalytiska meningen som en modersuniversum kan man tala om. Vi kan tala om att barnet lever i en enhet med moderskroppen i både reell och imaginär mening. Avvändningen, om man talar om den, markerar ett brott. Barnet trädde ut ur den här mycket nära relationen. Det uppstår en skillnad, en förlust, en brist. Och det är den bristen, den förlusten i både existentiell, biologisk, psykologisk mening som barnet har med sig när det trädde in i spegelstadiet. Vad innebär det? Jo, i imaginär mening så kan då barnet återupprätta det här förlorade tillståndet på ett imaginärt plan. I bilden återupprättar vi det förlorade objektet. I bilden så överkommer vi ångesten, övergivenheten, bristen. Detta är mycket skrämmande. Det är därför bilden blir så viktig. Vi är inte likgiltiga inför den. Därför kan man tala om igenkännande på det sättet. Det är också ett igenkännande i betydelsen ett åter. Barnet känner igen en tidigare bild som förmedlas till det. Och det är narcissismens funktion. Det vill säga, det finns en psykoanalytiker som heter Pierre Olanier som var väldigt, väldigt, som blev ett tungt namn i Frankrike, som var lärjunge till Lacan. Hon skrev väldigt mycket om perversionens struktur och psykosens struktur. Och hon berättar om att hon identifierade mödrar som hade någon form av psykiatrisk problematik, borderline, och frågade dem helt enkelt, det var alltså mödrar som stod i begrepp att bli mödrar. Det var blivande mödrar. Och hur de upplevde då moderskapet och detta med att de skulle bli mödrar. Och de kunde inte säga någonting om det. De kunde bara säga att kroppen känns tung, det gör ont, det trycker på olika delar i kroppen. Men de kunde inte säga någonting symboliskt om det. Medan man kan ju tala om alla de drömmar, fantasier man har om det här blivande barnet. Och då förstår vi alla vad det innebär för barnet att träda ut en värld när det inte finns sådana fantasier, drömmar. Det finns inte, som Lacan säger, en matris för barnet som det kan känna igen och som det gör i spegelstadiet. Utan det betyder att barnet får så att säga inget att fästa sig vid. Alla de fantasier man har med ett barn, medvetet och omedvetet. Ibland är det så att man inte vet könet. Man tänker sig, och det här är omedvetet. Och många av de här fantasierna, bilderna, identifierar sig barnet med helt omedvetet. Det är det som är viktigt att komma ihåg. Det här är inte medveten operation. Så vad jag vill säga nu, avslutningsvis, innan vi ska träda in den symboliska ordningen kort här, så är det så att spegelstadiet är då alltså inte bara ett stadium, utan det har en historisk betydelse. Det är en avgörande vändpunkt i barnets utveckling. Där det etablerar en grundläggande libidinös förhållande till kroppsbilden. Men det är också en struktur som vi befinner oss i på olika sätt. Vi kan regidera till spegelstadiet i våra liv. Det är en position. Vi kan förbli kvar i spegelstadiet i olika former av problematik. Som exempelvis i både en personlig störning, i narcissism, i perfektion. Så är man fixerad i spegelstadiet mycket, mycket tydligt. Men det är också positioner, även om man är en annan struktur, som man kan återvända till på olika sätt. Så på det sättet så har spegelstadiet ett släktskap med Melanie Kleins positionsbegrepp. Positionen innan spegelstadiet står i förbindelse med en schizoida paranoida positionen. Utgången i spegelstadiet är den depressiva positionen. Så på det sättet så träder man inte igenom det här stadiet en gång för alla, utan det återkommer i olika livssituationer. Konsekvensen av det här igenkännandet av spegelstadiet, det är att det blir en form av misskännande, en idealisering. Barnet igenkänner ju sig och identifierar sig med en bild utanför barnet. Och det är en alienerande struktur. Den här bilden, föreställningen, är ju inte barnet självt. Utan det är ju någon annan som förmedlar, förlänar den här bilden, fantasierna om vem barnet är. Det vill säga, det är en tillbakaprojicerad idealbild. Och den här identifikationen, den är då ett förfrämligande. Den är ju alienerande.
Så på det viset kan Lacan säga att jaget till sin struktur är en imaginär konstruktion. Jaget är, som Lacan skulle säga, ett symptom, och som man uttrycker mycket i en stark formulering, det är människans mentala sjukdom, skulle man kunna säga. Det är en strikt imaginär konstruktion som skapas då i spegelstadiet. Det är en illusion av en enhet, säger Lacan, som hänger över en avgrund, ett svindlande samtycke där man möjligen kan se ångesten själva väsen. Det alstrar människans narcissistiska sköld, säger Lacan. Så på det viset så anpassar sig människan efter spegelstadiet inte till verkligheten, utan hon anpassar den till sig själv. Och det är därför spegelstadiet utmynnar i en alienation. Det vill säga, jag har identifierat mig med en bild som inte är mig själv, så att säga. Och det är de bilderna som då är narcissistiskt investerade som vi i kliniken på olika sätt försöker lösa upp, och som då många gånger kan uppfatta som en narcissistisk kränkning. Så att jaget är, skulle Lacan säga då, en imaginär struktur, ett symptom. Precis nu innan jag går in här i den symboliska ordningen, så kan man då säga att utgången av spegelstadiet innebär att barnet börjar igenkänna också den andra i sitt liv. Från början så sammansmälter det ju med bilden som den andra förmedlar av barnet. Men så småningom i utgången så uppstår det också ett utrymme för en relation till den här bilden. Inte en sammansmältning, utan en relation till den andra i barnets psykiska liv. En dyadisk relation. Och det innebär, skulle man kunna säga, att spegeljagets övergång till ett socialt jag. Det här momentet fullbordar spegelstadiet och svarar mot identifikationen med nästan, med vår like, med den andra. Det vill säga, det är en preoidipal relationsstruktur. Det vill säga, i den här strukturen säger sig själv, det är jag och den andra, det är den andra och jag. Och här har ni liksom hela kärnan för alla de här momenten som vi talar om, som rivalitet, avund, den andra som en inkräktare. Som ni vet, en passage som Lacan, kanske flera av er har läst, som Lacan hänvisar ofta till vår kyrkofader Augustinus, som påtalade mycket, mycket tidigt att han hade sett en äldre broder se sitt yngre syskon ammas, och han såg ondskan i syskonets ögon. Det vill säga, det äldre syskonet ser sin yngre syskon som en inkräktare, som nu också kräver kärlek och uppmärksamhet som han eller hon har haft innan. Så på det sättet att få ett syskon, det ställer någonting på spel i spegelstadiet. Det öppnar för en rivalitetssituation, en avgång. Det är en duell präglad av misstänksamhet, aggressivitet. Så aggressiviteten, det är korrelativ till det vi då talar om som narcissism. Därför kan Lacan avslutningsvis säga att spegelstadiet utmynnar i en dialektik som Hegel redan förde fram. Ett medvetande möter ett annat. Det uppstår en kamp mellan mig och den andra. Människans begär är den andres begär. Det uppstår en konfliktfylld strid mellan två medvetanden. En duellsituation som endast kan lösas genom den andres utplånande. Det är den strukturen som spegelstadiet utmynnas i. Och som ni hör här så är det en låst struktur. Det finns ingen utväg. Den strukturen är faktiskt dödsbringande till sitt väsen. Är man fast i den strukturen, det finns ju, som ni alla förstår, ingen utväg. Det är jag eller den andra jag. Och den utmaningen är att någon måste utplånas, någon måste dö. Den här strukturen måste lösas upp. Och då öppnar vi då för en väg in i den symboliska ordningen. Vad är då den symboliska ordningen? Jo, den symboliska ordningen är triadisk. Istället för bilden, jag och bilden, så introducerar den symboliska ordningen ett tredje element. Det är jag, den andra, alltså bilden, och språket. Det kompletterar den här dyadiska strukturen. Det mildrar den här dödsbringande aspekten som gör att jag kan träda in en symbolisk överindividuell gemenskap som jag kan dela med andra. I språket. Den mildrar aggressionen och narcissismen. Och det är att träda in en symbolisk ordning. Det är därför Lacan, och han var lite ironisk, han sa att många psykoanalytiker vid hans tid, de kunde bara räkna till två, jag och den andra. Men man måste, som Lacan säger, kunna räkna till tre, jag, den andra och den stora, den symboliska ordningen.
vill säga, i alla fall för blir man kvar i den här imaginära ordningens frustrerande, dödsbringande struktur. Detta är betydelsen av att träda in i den symboliska ordningen. Så vad är då den symboliska ordningen nu när vi ska börja tala om den? Den symboliska ordningen är ingenting annat än kulturens, det socialas ordning. Det är en överindividuell struktur. Den här symboliska ordningen, den byter skepnad kan man säga på olika sätt beroende på vilken kultur, samhällskultur, tidsepok vi talar om. Den återfinns på makronivå, på mikronivå. Man kan tala om olika symboliska ordningar i familjestrukturer likväl som man kan göra det på en samhällsmässig ordning. Den symboliska ordningen är då lagens, kulturens, samhällets ordning i en mening. Men framförallt så är den strukturen som ligger till grund för det innehållet som mättas i den här ordningen. När vi talar om ideologier, vi talar om bilder, myter, föreställningar. Vi kan igenkänna det här väldigt tydligt som ni vet i exilkulturmatik. Det föds man in i en symbolisk ordning med alla de myter, bilder, ideologi som finns där. Så lämnar man den ordningen, den kulturen, man hamnar i ett utanförskap. Så träder man in i en ny kultur, en ny samhällskultur. Och då hamnar man i ett dubbelt utanförskap. I en ny symbolisk ordning med andra bilder, myter och ordning. Och ni kan förstå hur komplex då exilkulturmatiken är. Så att den symboliska ordningen som sådan är till sitt väsen. Det är ett skelett. Det är lagens gränsordning. Men vi fyller den med. Den får olika ansikten, skepnader. Beroende på vilken samhällskultur. Vilket politiskt system vi lever i. Vilka ideologi vi talar om. Så förändras den också. Men sin struktur finns den där. Från första början skulle man kunna säga. Den måste alltså skiljas från olika normer, traditioner, ideologier och framförallt från de här byråkratiska reglernas formalisering som vi möter på olika institutioner. Som vi möter på psykologiska institutioner inte minst. Det är inte den symboliska ordningen. Det är den symboliska ordningens imaginära skepnad skulle jag säga. Den symboliska ordningen också är också då språkets ordning. Som vi har talat om, meningens, talets ordning. Låt oss nu börja med att tala om den första aspekten. Hur möter vi den symboliska ordningen i kliniken och i samhället? Ja, den symboliska ordningen är, som Lacan skulle säga, det är en institution som är då större än enskilda individen. Det är en institution som vi inrättar i en kärleksrelation. Relation. Då upprättar vi en symbolisk ordning. När vi bildar familj, när vi är på en arbetsplats, då ingår vi i en institution. Det låter tråkigt det begreppet, men det är det vi skapar faktiskt. Man kan säga så här, lyckas man inte skapa en institution i en kärleksrelation relation så kommer det inte bli någon relation. Den får bli kvar på ett fälskestadium. Att träda in i kärlek är att skapa en institution med allt vad det innebär i termer av tillit, respekt, längtan, saknad, att uthärda bristen. Det är att vara kärlek och det är att upprätta en institution. Den symboliska ordningen, det är Lacans sätt att vidareutveckla Freuds teori om Oidipuskomplexet. Oidipuskomplexet för Freud, som ni vet, var ju inskrivet i den mänskliga personlighetens hjärta. Han menar på att denna triangelstruktur återfanns i de mest skilda kulturer. Freuds Oidipusteori, den är psykologiskt och biologiskt färgad, men den är också ideologiskt betingad. Den har en djup förankring i sekelskiftets borgerliga familjeförhållanden och man noga studerar så är Freuds Oidipusteori, den är väldigt naturalistisk och normativ. Lacan vidareutvecklar för djupa Freuds teori på en annan nivå. Han uppfattar Freuds lån av Oidipusmyten som ett sätt att försöka skapa men och innebörd åt ett skeende som är de facto vad det är att träda ut i en kultur. Och underordna sig lagen om incestförbudet. Så för Lacan, för Freud så var det så att det är Oidipuskomplexet som skriver in incestförbudet och förbudet mot att döda. Ni vet de här två mycket centrala förbuden som vi människor har att underordna oss. Lacan vänder på det. Han menar på att Oidipuskomplexet, det är en imaginär upplevelsevärld som svarar mot, man kan nästan säga att det är ett symptom på den symboliska ordningen. Den vilar på Oidipuskomplexet, vilar på utkristalliseras ur en mer omfattande dynamisk symbolisk struktur.
Så Lacans teori fokuserar då på begärets rörelse och förskjutningar på subjektets formering inom ramen för den kulturella ordningens incestförbud. Det är att anta en symbolisk funktion att träda ut en symbolisk ordning. På detta, de här teorierna har då Lacan hämtat ifrån socialantropologen Claude Lévi-Strauss som kastade nytt ljus på incestförbudets problematik. Han menar på att, som jag sagt, att det inte är Oidipuskomplexet som skriver in incestförbudet, utan det är incestförbudet själv som är den symboliska ordningen, som är en lag som fördriver människan från sin naturliga, moderliga ursprung, från enhet med kroppen, naturen, från den drömska tillvaron som en naturvarelse. Och det här är ett öde som alla mänskliga varelser har att genomleva. Den symboliska ordningens förbud, lag, begär av oss att vi måste överskrida någon form av omedelbarhet för att konstituera en värld formad och avgränsad av en symboliskt strukturerad ordning. Det innebär följande. När barnet träder in i den symboliska ordningen, då lever det i någon form av njutningsfull, lyxsalig, kravlös enhet. Det är en real och den är också en imaginär narcissistisk helhet i vad man brukar tala om som ett modersuniversum. Men när barnet då träder in i den här symboliska ordningen, vad händer då? Jo, då skrivs det in en gräns. Det inrättas en förlust och någonting går förlorat för alltid. Det som går förlorat är då den här njutningsfulla enheten med vad vi kan tala om, den reala imaginära enheten med moderskroppen. Lacan definierar den här operationen som den symboliska kastrationen. Och då talar vi inte om kastration i någon form av bokstavlig mening. Absolut inte. Utan vad det innebär det är att om, och jag tycker det är en väldigt fin formulering som man kan läsa om i olika sammanhang, det är att från början så är människobarnet sin kropp. Det är sin kropp. Men när det har trätt in en symbolisk ordning, då har det en kropp. Och som ni förstår så har det skett ett brott här. En klyvning mellan människan, väsen, sin existens och någonting okänt som har bildats. Och detta okända är, som ni anar, det är det reala. Människan är inte längre sin kropp utan den har en kropp. Och den här kroppen kan då bli politiserad. Den kan få en ideologisk innebörd. Den kan bli sjukdomsförklarad. Kroppen träder in i en symbolisk ordning. Vi har en kropp, vi är inte längre en kropp. Det kan man mycket, mycket tydligt se hos ett barn, tycker jag. När det börjar liksom få en upplevelse av att det har en kropp. Det är inte längre en kropp. Någonting går då förlorat. Samtidigt som barnet i symbolisk mening vinner någonting annat. Det vill säga, det uppstår en förlust som kommer leva kvar som ett trauma, ett sår som inrättar då en saknad, en längtan att återupprätta det ursprungliga förlorade objektet, detta mytiska objekt. Det etableras en briststruktur och det är den betydelsen människan, när han har trätt in i en symbolisk ordning, blir då en tragisk, poetisk berättelse. Vi ska strax sluta, men jag vill bara säga detta, att den här operationen som Lacan gör här när han talar om den symboliska kastrationen och människans inträde i en symbolisk ordning och en symbolisk gemenskap, det öppnar för att psykoanalysen är inte längre en individualpsykologi utan också en kulturvetenskap. Oidipusdramat handlar inte bara om en individuell inre psykologisk värld, utan vi får också tillträde till en annan scen i ett socialt kulturellt sammanhang. Man kan se familjestrukturer ibland som är sekteristiska. De har inte etablera en förbindelse med en symbolisk ordning utanför familjen i samhället, utan de är så att säga incestuösa närmast med familjestruktur som blir psykotiserande för sina barn, för de får inte möjlighet att träda ut i en symbolisk ordning. Så på det sättet så, som fäll, så opererar man på två idepala scener i och utanför familjen, hur man nu tar sig an den symboliska ordningen. Så avslutningsvis så vill jag säga så här, att träda in den symboliska ordningen, det är att träda in i en språklig och lagmässig struktur. Det är att träda in i kulturens, samhällets ordning, i det socialas ordning, i lagens ordning. Det är att etablera sig i en plats som regleras av underliggande lagar. Man finner sin plats i en generationsföljd, en genealogi. Man etablerar ett förhållande till sina föregångare, till sina efterkommande. Det här vet inte barnet om från början, men barnet är redan har redan en förbindelse till det egna och det andra könet. Att anta den symboliska funktionen, det är att få en förståelse för generationsskillnadens struktur. Och
Det är detta jag vill föra fram. Det är den lagen som Lacan lyfter fram. Det vill säga att träda in i den symboliska ordningen då är inte bara att underordna sig incestförbudet, lagen om incestförbudet, eller förbudet mot att döda. Det är också att inordna sig i generationsskillnadens struktur, det vill säga mellan föräldrar och barn. Och som ni vet så är det så oerhört många föräldrar som brister i den här frågan. Det vill säga föräldrar som inte kan upprätta en föräldrafunktion i förhållande till sina barn. Och som får då många gånger ödesmättade konsekvenser för sina barn. Det vill säga, som Lacan kan peka ut, när barnet träder in i en symbolisk ordning, då antar det ett förbud. Barnet kan inte vara objektet för moderns begär, skulle man kunna säga. Det måste inrätta sig i en symbolisk ordning, en kulturell ordning. Men den symboliska ordningen är inte bara ett förbud, det är också en lag. Det vill säga, som Freud skulle uttrycka det, någonting går förlorat, men man återupprättar det förlorade någon annanstans i den symboliska ordningen. På det viset så är lagen också sublimerande. Det vill säga, det är inte möjligt för dig att göra detta, detta har gått förlorat för dig, men du kan finna det symboliskt någon annanstans. Den symboliska ordningen är sublimerande. Det betyder att genom språket, den symboliska ordningen, så ersätter vi substituerar det som har gått förlorat. Så på det viset så är vi långt innan vår födelse placerat i en medveten, omedveten diskurs som pågår då mellan, om vi talar om en klassisk familjestruktur mellan föräldrarna eller en annan typ av struktur. Men barnet blir likväl placerat inom ramen för ett symboliskt nätverk och relationer. Tillhörighet, förpliktelse, skuld, skam. Jag kan lova er att ni kommer möta, om ni inte har gjort det, så är det så att man möter ibland patienter, så är det, möter man ibland konflikter som kommer, som är långt tillbaka i tiden, generationer tillbaka. Exempelvis om jag möter en patient som har judiskt påbrå, som är ung, så finns de konflikter, detta ofattbara lidande som är, har sitt ursprung i förintelsen, det kommer tillbaka. Från generation till generation så överlåts det i de här symboliska ordningarna. Det vill säga, som Lacan skulle säga, begäret blir den andres begär. Föräldrarnas, släkten innan dess, deras begär förs omedvetet över som ett symboliskt utbyte. Det blir närmast som ett öde. Jag tror att vi kan stanna där idag. Det finns betydligt mer att säga om den symboliska ordningen. Men jag tror att vi kan ha det som en cliffhanger närmast. Och så kan vi fortsätta tala om den symboliska ordningen. Framförallt ska vi föra in de språkliga dimensionerna i den symboliska ordningen. Men det blir en bra övergång till att vi ska tala om den reala ordningen nästa gång. Så jag tror att det blir lämpligt att stanna där faktiskt idag. Innan vi nu tar oss an frågor. Så jag stannar där. Tack. Tack så mycket Peter. Och tack alla som har varit här under hela föreläsningen. Jag tänkte ställa lite frågor här som dyker upp under föreläsningen. Föreläsningens gång. Och många av de här frågorna kommer troligtvis besvaras under resterande två föreläsningar som vi har. Och för att då rida på det här begäret så tänker jag att vi sparar dem till de andra gångerna, att jag sparar det här dokumentet och så tar vi upp dem då. Ja. Jag vill bara säga det till dig där, Alex, att just när det gäller begärets dynamik och struktur, det som vi talar ingående om nästa gång, va? Och framförallt i slutet på den symboliska ordningen, men framförallt i förhållande till realen. Så det är helt, det är bättre att göra så och ta de andra frågorna då. Precis. Och många har ju ställt lite frågor om, ja, litteratur helt enkelt. Och jag tänkte narcissistiskt tipsa lite snabbt här så jag också får min stund i spotlighten. Mm. Och det är ingång till Lacan som några skrev här i chatten är en bra början, är Slavoj Zizeks How to Read Lacan. Den finns också översatt till svenska. Vidare så Bruce Fink har också uppdagats här, som jag personligen tycker var, det är också han som har översatt hans stora verk i Krits då. Och sen så tänkte jag fråga dig Peter för egen skull också, har du något tips till oss nya lacanianer? Ja, alltså ni tänker då mer sekundärlitteratur till att börja med, och även kanske verk av Lacan. Väldigt roligt, jag blir väldigt glad när jag hör, bara för att ni nämner ju väldigt viktiga, bra texter. En person som jag personligen tycker gör någonting substantiellt och faktiskt, om jag kan uttrycka mig så, någonting väldigt roligt av psykoanalys, det är Slavoj Žižek. Jag tycker man ska läsa honom. Han har en uttolkning av Lacan.
Och den kan man kritisera och reflektera över på många olika sätt. Men framför allt så sätter han igång liksom ett, man börjar reflektera, man tänker. Och han har ett väldigt bra sätt att ge exempel på när det gäller Lacan. Han är väldigt rolig. Och ni, det är flera av er säkert som har sett honom också i intervjuer i föreläsningar. Så Zizek är en mycket speciell person, va? Man kan be honom tala om en toalett och så kan han föreläsa om den toaletten i timmar, va? Men han gör någonting av det. Han sätter igång liksom en kreativ process. Så på det sättet så vill jag rekommendera Zizek, framförallt den boken som du nämnde om Lacan som finns översatt till svenska. Det finns också andra, ideologins sublima objekt, njutandets förvandlingar. Det finns en bok, en liten bok om kärlek. Det finns flera böcker översatt till svenska. Jag tycker alla, jag rekommenderar alla. Mm. Det är en bra ingång. Du talade också om Bruce Fink, som jag faktiskt vill säga att jag har kontakt med personligen. Jag känner Bruce Fink. Vi möttes nämligen på ett seminarium nere i Skåne. Seminarium om kärlek här för 2 år sedan blir det, och som är ju en mycket bildad person och som har gjort en enorm insats för den lacanianska psykoanalysen. Han har ju, precis som du sa, han har översatt I krig till engelska. Det är en beundransvärd prestation. Ni kan bara ana vilket arbete ligger på, plus mängder med seminarier. Och det tycker jag att man ska läsa Bruce Fink. Man kan läsa det mesta han har skrivit. Han har skrivit en fin liten bok, Lacan och Lab, som jag tycker man kan läsa. Man kan också läsa hans introducerande böcker som jag tror att du pekade ut där. En bok om Lacans teori. Man kan också läsa den boken han skrivit om kliniken. Sen ska man komma ihåg att det är samma sak med Fink. Han har ett sätt att läsa Lacan. Det finns många andra sätt att läsa Lacan. Men han skriver, vill jag på säga, förföriskt enkelt. Han har ett väldigt bra pedagogiskt sätt att introducera Lacan på. Så jag vill verkligen rekommendera Fink. Det vill jag sannolikt göra. Sedan så finns det ju andra här i Sverige, tycker jag. Det finns en, det var en bok som kom faktiskt i slutet på 80-talet. Jag tycker den håller än idag. Och det är Jörgen Reder som skrev en bok som heter Tala, lyssna. En essä om den specifika skillnaden i Jacques Lacans psykoanalys. Bieritik skrev han också en bok senare. Jag tycker de fyller en funktion. Det är ju böcker som kom mycket tidigt i Sverige, ska man komma ihåg, va? Det är på 80-talet. Men de är bra. Jag vill rekommendera dem faktiskt. Sen så finns det också en norsk psykiatriker och psykoanalytiker som heter Svein Haugsgaard. Han har också skrivit om Lacan. Det kan man också läsa. Han är också väldigt introducerande. Sen när det gäller Lacan så tycker jag ju att man måste läsa Lacan. Va? Det måste man göra. Och då är det väldigt viktigt, tycker jag, vad man börjar med att läsa. Och ett seminarium som jag tycker man ska börja läsa omedelbart i så fall, det är ju psykoanalysens 4 grundbegrepp som är gett ut på Tankekraft förlag, som Lacan höll 64. Givetvis är det inte lätt, man får jobba stenhårt, men det är ett fantastiskt seminarium. Lacan introducerade driften, det omedvetna, överföringen och upprepningen, och han gör det på ett väldigt systematiskt sätt, och det är en fin introduktion till Lacan själv. Sen så finns ju då I krig vissa valda texter ur I krig översatta till svenska. De har valt vissa texter, så det är inte hela den franska I krig. Den kan man också titta på. Sen så måste jag säga, jag vill inte vara elak här, men det är en förskräckligt dålig översättning. Måste jag ändå säga. Jag måste säga det, va. Men för att man ligger alldeles för nära franskan, och då blir det obegripligt svenska. Det är ju alltid, som ni vet, väg man måste välja. Men jag tycker ändå att man kan liksom, vill man läsa Lacans teori om spegelstadiet, kan man göra det i den svenska krigutgåvan. Men det finns en liten text faktiskt i divannummer. Jag har inte det framför mig. Lacan höll en föreläsning 1951 för den brittiska psykoanalytiska sällskapet om spegelstadiet. Och det är en väldigt fin föredrag som inte alls är svårt. Jag brukar ha den texten på psykologprogrammet själv faktiskt, och på psykoterapeutprogrammet. Det är en bra text, den vill jag rekommendera. Och det kan man nog söka. Och är det så, vi kan väl göra så här sedan, efter vi har haft de här 3 föreläsningarna, att jag helt enkelt skickar material till er på olika texter, litteratur, som man kan ta del av. Och då kommer jag rekommendera den helt enkelt. Så att, ja.
Det var en tanke. Mm. Absolut, super. Du tackar var jättemycket för. Du pratade där om just det här svenska förhållandet till Lacan. Och vi fick en fråga om det som jag tänkte jag skulle snyggt segwaya in här. Och det är hur relationen mellan freudiansk respektive lacaniansk psykoanalys eller psykoanalytiker ser ut i Sverige idag. Det är en mycket, jag vill säga till den som ställer frågan att det är en mycket intressant fråga. Jag kommer inte hinna svara på den idag. Men jag kan säga någonting, för det är en subtil fråga faktiskt. Om man tittar så här, när det gäller den psykoanalytiska föreningen i Stockholm, som är då kan man väl säga en freudiansk förening, så är det så att det är den brittiska skolan som tar mycket stor plats. Och där det finns ett Lacan-inslag i den utbildningen. Så på det sättet så finns det en förbindelse. Men den tar inte så stor plats. Det gör den inte där. Sen så finns ju Freudianska föreningen här i Göteborg. Och där har man ett helt annat förhållande till Lacan. Jag själv har det i olika utbildningar. Och som i den, alltså det är utbildningsinstitut och det sammanhang jag själv befinner mig i, så har vi som freudianer mycket nära förhållande till Lacan. Så att jag skulle säga att den frågan handlar mångt och mycket om hur man tar sig an Freuds verk. Ja. Alltså, man kan läsa Freud på ett sätt, men man kan också läsa Freud som Lacan gör. Och som Lacan sa i slutet av sitt liv, ni får gärna vara lacanianer, men själv är jag freudian. Och det sa Lacan mycket, mycket sent. Och jag tycker att det finns någonting i det. Så jag tycker att det behöver inte finnas egentligen någon konflikt här mellan freudianer och lacanianer. Men det finns frågor som uppstår såväl teoretiskt som kliniskt hur man tar sig an. Jag själv är, kan jag säga omedelbart, jag är både freudian och lacanian. Det finns, som ni vet, så finns det aspekter på Freuds teori där han blir väldigt biologistisk. Så är det. Och där Lacan så att säga omarbetar vissa frågor. Det Lacan så att säga kommer med ett bidrag i den betydelsen som har betydt. Samtidigt så finns det sidor i den lacanianska psykoanalysen som man också kan vara kritisk i förhållande till, tycker jag, också. Där man kan på något sätt behöva förbinda sig till Freud på ett annat sätt. Så skulle jag vilja svara på frågan kort nu. Men jag tror att vi kommer kunna återvända till den så småningom här faktiskt. När vi kommer in också framförallt på psykopatologin. Så jag vill bara säga till frågeställaren att det är en bra fråga. Men man behöver gå in på detaljer också i den. För att kunna säga något. Ja. Mm. Precis. Tack Klara för den frågan. Tänker jag, den här frågan blev jag personligt intresserad av. Och det är från Helena som frågar. Du nämner Lacans subversitet. Hur ser hans relation ut till Foucault ut gällande maktbegreppet? Exempelvis makt och motstånd. Hur tar han sig an denna subversitets uttryck i hans... Hur tar denna subversitet sig uttryck i hans liv och idéer? Man kan säga så här att i en mening... man kan säga att i en mening så identifierar sig Lacan med Foucaults teorier, maktteorier. Alltså, och hans makt, de maktstrukturer som Foucault för fram. Det gör han. Men på ett annat sätt så är han också kritisk till det. Och man kan säga att den förbindelselänk som finns där mellan Foucault och Lacan, det är alltså den teorin om diskurser som Lacan utvecklar. Vi kommer inte kunna tala om dem under den följande. Men som kanske några av er känner till och som frågeställaren kanske gör. Lacan utvecklar en teori om diskurser där han talar om universitetets diskurs. Han talar om herrens, alltså politikens diskurs. Han talar om hysterikens diskurs och psykoanalysens diskurs. Och det är han väldigt starkt påverkad av Foucault. Enormt stark. Och det finns en mycket, mycket stark förbindelse till Foucault där. Även ett annat begrepp som hör hemma här, det är ju dispositivet. Som är ett mycket intressant begrepp tycker jag. Och det dispositiv betyder ju vilken bild har man av världen. Hur blickar man ut mot världen? Som man talar om dispositiv. Och det är ett begrepp som har fötts inom ramen för Foucaults tänkande. Det finns också starka länkar till Lacan där. Så jag skulle säga att Lacan är subversiv i sitt sätt att kritisera politikens, ideologins, maktens ordning. Lacan var extremt subversiv. Men han är också konservativ i en annan mening. I hans förbindelse till det vi nu har börjat tala om, som den symboliska ordningen. Det vill säga, han är ju
konservativ i den betydelsen att han håller fast vid subjektet i förhållande till en struktur, va? Så kan man säga, va? Som ni vet så finns det ju liksom någon form av socialkonstruktivism också, är nära besläktad med Foucault. Den förbinder sig inte Lacan till. Så på det sättet så är Lacan då liksom konservativ. Men han är subversiv i den bemärkelsen att han ville alltid att man skulle omstörta den symboliska ordningens ideologier på olika sätt. Jag kan ta ett exempel som jag tycker är mycket talande. Ni känner ju till studentrevolten 68. Då var ju liksom, det fanns ett uppror och Lacan fick själv uttala sig i den revolten. Och det fanns också en annan filosof som uttalade sig då samtidigt, och det var Jean-Paul Sartre. Och han pekade just nu på att det här visar på att det är strukturer som inte går ut på gatan. Det är subjekt som går ut på gatan. Och då sa Lacan så här: nej, det här visar just att det är strukturer som går ut på gatan. Jag tycker det är ganska talande. Lacan menar på att vi måste också kritisera strukturen, men vi måste också upprätthålla någonting. Så apropå den frågan, va, skulle jag säga att han, liksom, han är både med Foucault, men han är också liksom vissa delar kritiskt. Och Foucault är också liksom, i en mening generationen efter Lacan, så att säga. Så att jag tycker att efterföljare till Lacan har ju utvecklat någonting kring Foucault. Där. Det finns en filosof som heter Jacques Rancière. Jag vet inte om ni känner till honom, som är mycket känd politisk filosof i Frankrike som har en nära förbindelse till Foucault. Men han har etablerat ett förhållande, skulle jag säga, till Lacan med Foucault som är mycket, mycket intressant faktiskt. Jag vill nämna det namnet där på frågan. Samma sak där, när vi ska tala om begärets subversivitet så kommer vi komma in på Foucault sedan. Så att, jag återkommer till Foucault. Det vill jag säga. Foucault är mycket intressant för Lacan. Och Foucault, som ni förstår, han tyckte väldigt mycket om Lacan. Han var kritisk också till vissa aspekter. Det kan man säga. Framför allt så uppfattar han Lacan som konservativ i vissa frågor. Det förstår vi också. Ja. Precis. Ja, dessvärre är ju klockan 19.00 nu och jag har ju en rad frågor här som vi inte hinner besvara idag, men jag sparar dem också. Spara de frågorna. Gör det. Så kryssar jag av dem som blir besvarade utifrån dina föreläsningar, för jag vet om att spontant, eller känner spontant att du kommer besvara många av dem under de två kommande. Ja, jag får väl tacka för mig och så kanske du kan avsluta det här, Peter. Ja. Jag måste säga att jag tycker det här är väldigt roligt. Det är liksom det är fantastiskt kul. Och jag hoppas att det är någonting som har nått fram här i mitt försök att introducera Lacan. Och vad jag försöker göra, som ni alla hör här, det är att Lacan uppfattas ju då på olika sätt som, ja, det finns en syn på Lacan som jag motsätter mig och det bestämdaste, och det är att han är blott en filosof. Och han är närmast en språkfetischist, va? Det är bara språk, språk, språk. Och det tror jag inte alls på. Framförallt under 60-talet så för Lacan in begreppet det reala. Det är betydelsen av det som inte går att symbolisera. Som inte går att införliva i det imaginära sådant för fram. Det vill säga bristen, förlusten, det förlorade och... Det öppnar ju för ett helt nytt sätt att tala om. Så jag vill verkligen, det är den Lacan jag vill introducera, så att säga. Inte bara språkets Lacan. Va? Och det jag verkligen vill försöka göra, det är att försöka göra Lacan begriplig på något sätt. Va? Så att han är inte så svår som alla att säga att han är. Men man får bemöda, man får jobba lite så. Och jag vill också avslutningsvis säga att tar man sig an Lacan så har man glädje av det i kliniken, tror man det har. Alla de begreppen som vi talar om, som vi inte kommer kunna tala om, men som Lacans teorier som jag nu kommer introducera, det är ju alla de begrepp vi möter när det gäller kliniken, överföring, tekniken, va? Har betydelse för det. Så det vill jag slå ett slag för, så att säga. Tack så mycket. Väldigt roligt. Då syns vi nästa torsdag. Absolut. Och tack så mycket allihopa. Ja. Och tack Vincent som har styrt upp de här föreläsningarna till oss. Ja. Tack. Ha det bra så länge, så syns vi. Hej då.